Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon på er, varmt välkomna till fotbollsmorgon torsdagen den 2 mars. Vi har ett väldigt spännande avsnitt framför oss. Med mig här i studion, eller här i studion, så sitter en svenne, en finne och en ålänning. Eller hur? Ja, verkligen. Det konstaterar vi. Varmt välkomna Viktor Enberg och Niklas Niemi. Ja, tack. Precis, en finkamp. Ja. Jag har ju ställt frågan till dig förut, men vad är du mest? Är du finne eller är du svensk? Ålänning. Exakt. Ja. Du har lyssnat på When We're Kids. Ja. Ja, han har gjort läxan. Ja. Ja, inte jag. Nej, men det är speciellt det där, relationen. Det är samma som många svenskar tror ju att, liksom, att man är finlandssvenskar är finnar. Mm. Att det liksom är så här, om man är en finne som kommer till Sverige till en finlandssvensk. Då är man svensk-finländare. Det är en jävla skillnad. Ja, just det. Verkligen, det vet ju du också. Ja, ja. Nej, men så är det. Men räknas ni som finlandssvenskar? Nej. Nej, ni har inte det heller. Vi är ju ålänning. Ja, men det finns inte att ni heller... Nej, precis. Nej. Ni är inte utbildade. Som finlandssvenskarna. Nej. Vi är skogsfinnare, vet du. Vi är morfamilj. Har du bott i Finland? Nej, helvete. Nej. Men det är din... Vi är föräldrar som... Båda? Nej, förlåt. Min pappa är från Finland. Ja, just det. Helsingfors, eller? Nej. Från Kuhmo. Mm. Det ligger liksom, kan man säga, nära ryska gränsen, norra Österbotten. Men vadå, är han han födde uppvuxen där. Ja. Så, men han måste ju, alltså finska måste ju vara hans första språk. Mm. Eller han kan ju inte, han har inte två språk där. Nej, borta. Nej, du vet, min farfar, han bodde i Finland från då eller Sverige, förlåt, från 60-talet fram till han dog 2011. Och han lärde sig aldrig svenska. Nej, det var så. Nej, han jobbade på en fabrik, vet du, bara en massa andra finnar. Lärde sig bara finska, pratade finska, även finska med oss. Barn. Och sen så då hade han liksom, bodde han ut på landet i Sverige, och så hade han några grannar. Aha. Som han fiskade med. Varav en var dansk och en svensk. Och den här svensken hade en finsk fru, så han förstod finska. Men dansken hade ingenting med att göra. Så dansken lärde sig finska för att kunna snacka med farfar. Troligt. Ja. Och inte engelska? Nej, det var inte tal om. Helvete. Men jag vet inte om ni har följt att den klara här... sig i det här landet utan att... Har någon sett någonting på Marco och Irma? Alltså serien som går på 4. Ja, jag har sett två avsnitt faktiskt. Ja, hon är ju också en urfinna. Ja. Alltså så här, hon har ju också bott i Sverige, alltså Markoolios morsa. Ja. Hon har väl säkert bott i Sverige sedan 80-90-talet. Ja. Alltså, och jag menar, hennes... Alltså hon... Det är liksom... Men det är ändå kämpigt. Ja, men det är dålig vokabulär, så är det bara. Ja. Men det är ju... Bra serie för övrigt. Ja, verkligen. Ja. Det är sjukt att det där skulle bli en reality-serie. Ja. Alltså hon kommer ju bli, alltså nästa gala, det blir ju årets tv-person. Ja, men 100%. Hon kommer ju 100% att bli. Ja, hon har redan vunnit det. Okay. Det är ju som det här, älskar inte, hon är Annika, du vet. Ja, eller hon blev väl också precis. Det. Precis. Hon går väl, Irma går väl upp mot de här pensionärsdejtarna, så att ja, säga. Men de är hon kommer fram. Slakta dem. Ja, hotellromantik. Men det är därifrån då Markoolio har fått all sin galenskap då. Om man nu tycker att han är galen. Ja, men han var det. De har ju en fin relation på det. Det är så nice när hon står och när hon ska riva hus. Står och har någon väggmålning. Så säger hon så här, men när ska jag spara? Jag har fått dem från min bror. Så frågar jag. Så säger hon, ja, när han gjorde det. Ja, den gjorde han. Ismo heter han, när han satt inne. Och han satt inne då för att han hade typ snott två stycken brandbilar på fyllan och kört runt i stan i Finland. Irmas bror. Om man skulle göra, du är ju i branschen, om man skulle göra en reality-serie kring någon fotbollsfamilj här i Sverige, vad skulle vi ta då? Det är ganska lätt att gå till De Gettis. Ja, visst det är det så. De har ju garanterat... Har ju namnet framför sig. Man ser det framför sig. Herregud, de har fått frågan. Ja, såklart, de måste ha fått. Alltså, det tror man ju. Det är ju så, det hade väl varit... Men det är väl det. Man gillar ju reality. Pricken över hit över hetsen mot John Guidetti då, att han ställer upp i en reality. Men vem vet, det kanske spelas och så, in. Ja, det kanske spelas in just nu. Nej, faktum är att jag tror jag till och med har sett att någon av dem har gått ut och dementerat. Ja, men att de har fått frågan, men att det är inte aktuellt nu. Ja. Men såklart, efter karriären, att få följa med där ute i stora, fina huset i Nacka. Ja. Och... följa med i all galenskap. Och kärlek. Det verkar vara en väldigt kärleksfull familj också. Ja, verkligen. Hade du velat vara producent? Nej, jag tror faktiskt inte det ändå. Det är svårt. Nej, jag tycker inte det. Jag ser det hellre på det klippta färdiga. Mm. Uh-huh.
Ja, vi får se då om De Gedettis dyker upp här då, i efter karriären då, får vi hoppas då, som håller på John. Idag är det den 149:e morgonen tillsammans. Imorgon är det alltså 150 avsnitt. Jag vet inte vad vi gör då, men det är ju en speciell dag idag. Niklas, du skruvar på dig, eller gjorde det tidigare i alla fall. Men vi sitter här med en massipantåta. För det är ju nämligen första tostan. Låt han köra klart. Ja, i mass. Nej, inte jättebra. Du drar dialekt, va? Nej, iskamp på dialekter. Ja. Kan inte du dra den? Det är massipantåta, det är första tostan i mass. Där har du den, bra. Och Kalle, vår smålänning, han skruvade på sig ordentligt när jag försökte på mig den här imitationen. Men det ska tydligen firas med just massipantåta. Jag tror det här var liksom en stor grej som hände när Annie Lööf satt i någon... ja, det var en YouTube, eller förlåt, det var en Facebook-video liksom för Centern. Alltså kanske i valet 2014 kanske. I valet, valrörelsen kanske inför då. Och lansera det här för mig i alla fall. Mm. Väldigt stort. Det här är liksom Smålands nationaldag. Det är liksom första tostan i mass. Mm. Vi i Centerpartiet är någon sa om allting. Men då blev det så viralt. Alltså när hon tog upp den här grejen som att det var liksom Smålands nationaldag och att det var det här skiten som faktiskt pågår. Så blev det ett skämt, tycker jag, trodde jag. Och sen så har det liksom gått varvet runt och så har det nästan blivit som en sak som ska göras och påpekas nu. Jag vet inte, har det verkligen slagit då över hela landet? Jag vet att i Småland såklart då är det ju en stor dag och vi ska ju faktiskt ringa upp upphovsmannen, grundaren till Smålands inofficiella nationaldag då, och prata om det här, om den här dagen och varför man har slagit på den stora trumman. Men det har ju inte blivit som kanelbullens dag eller semmeldagen, va? Nej, men jag är fan i min lilla liksom mediebubbla i Stockholm i alla fall, som jag lever i. Så är det ändå liksom en närvarande... Du är ju också i Bajenled. Ja. Mycket smålänningar. Ja, verkligen. Det har du rätt i. Där fick jag dig. Men vad rankar vi den här bland bakelser då? Nej, men det är ju något... Alltså för mig är det för bästa. Ja, det är en favorit. Ja. Ska vi unboxa den då? Ja, men jag tycker det. Favorit alltså. Nej, men jag tycker det. Nu är det svårt att säga det på svenska. Säg det bara. Det är riktigt svenska. Marsipantårta är ju helt otroligt, tycker jag. Prinsesstårta. Som yngre tyckte jag inte var så gott, men det är någonting som man kanske, det blir bättre med åren. Nej, det är så gott. Skulle kunna sätta in min hel om dagen ifall jag omgav möjligheten. Oj, den ser fin ut. Grön ska den ju vara också, ja, eller? Ja, inte något annat. Inget annat på it. Nej, så vill man ju ha vaniljkrämen och lite hallon. Filt eller? Filt. Jag gillar ju vaniljkräm och hallonsylt i. Det finns ju några som har med, finns det andra? Blåbär, va? Som finns. Får vi göra som så att... Jag kan ju inte äta den här nu då. Men jag ska ju till maffiaverksamheten Tandläkar Sverige snart. Ja. Men då, det är ju bara kontroll. Ja, har de sagt att du inte får käka någonting? Nej, men jag gör allt. Vet, jag har ju borstat tänderna nu tre gånger om dagen i vecka. Viktor, då får du inleda då. Ja. Men jag tar en liten bit. Så kan väl jag fortsätta med att berätta vad som händer idag då? Jag tar en bit. Programmet. Ja, det måste du om du tycker det här är så gott. Ja. Vilket jag också gör. Jag rankar prinsesstårta väldigt högt. Jag är dock lite av... Alltså, semlor kommer lite högre upp. Är det så? Ja, semlor etta, prinsesstårta tvåa. Tror inte det. Vet att vi är några semmelfantaster där ute. Ja, den här ser fin ut. Det känns lite... Du är också med Tössebageriet, eller hur? Nej då. Nu är du fördomsfull. Men jag gillar prinsesstårta. Alltid när jag fyller år så ska det vara prinsesstårta. Det är viktigt. Är det så? Ja, det är det. Jag tror du har för mycket arbetarklass för dig. Nej. Nu, återigen. Det är jätteviktigt. Är det här arbetarklasstårta? Ja, det tycker jag. Okej. Okay. Kan någon ta den här? Ja, nej, men det här är en favorit. Det ska vi definitivt sätta tänderna i. Banankräm i. Det här är inte i sylten. Men banankrämen är fin. Ja, det funkar. Och jag vet ni att det är faktiskt som så att i en massipantåta så ska det vara så. Mm, okay. Så att det här blir nog alldeles utmärkt. Men vi kommer ju att ha en del gäster med oss. Mm. På plats i studion kommer Myggan här lite senare. Vi kommer... Han ska få stå ändå då. Ja, det är klart. Han satte den igår. Ja. Vi ska prata mer om det då. Igår small det. Som United supporter. Som United supporter så jublar jag ju åt Myggans spel. Ja. Inte att de vann matchen. Nej, precis så.
Ni har ju chansen på kvadruppen. United. Exakt. Det blir kvadruppen. Ja. Vi kommer att även gästas av Jossan såklart, 8:30, med lite nya spaningar. Och när hon är här ska vi även ringa upp Stina Blackstenius. Det tycker jag är mäktigt. Arsenals stjärnanfallare som ju laddar upp inför sommarens mästerskap också. Vi kommer att ringa upp Dobbtvs gamla 352-expert, min gamla studiekollega Adil Kisil, som ju har fått ett nytt uppdrag i nere i Linköping. Där han ska få berätta lite mer om vad som händer där. Och sen såklart då, när vi ändå är inne på Smålandstemat. Jögga, Jörgen Lennartsson. Ja, okay. Han är smålig. Så är det. Höra lite vad han sysslar med idag. Och de första tostan. Ja, verkligen. Dels det. Och han ser ju otroligt mycket fotboll. Ja, man lönar ju det, va? Han, ja, han riktig... är helt galen. Mm. Åker runt och har... ja, ser allt i stort sett. Och var ju senast i Helsingborg. Får vi se vad nästa uppdrag blir. Jag är ganska övertygad om att han inte är färdig med sin tränargärning. Han borde ju vara med i Nording och Pense, tycker man. Ja, men är han så analytisk då? Eller är han bara i den... Det tror jag faktiskt. Ja. Jag har fått för mig att han... alltså Norling har ju alltid kanske haft en aura om att vara mer av en fotbollsnörd. Men jag tror att Jörgen Lennartsson har det där i sig också. Mm. Vi får väl höra om det finns någon mediekarriär framför. Man luras lite av honom och hans liksom framtoning och den här liksom 60-talistgubben. Ja. Smålänning, lite så här... folk, han är liksom en Tommy Söderberg-figur, förstår vad jag menar. Alltså det här, var en gamäng. Och det kan man ju lätt luras av. Kanske till hans fördel också. Man underskattar honom lite. Ja. Jag kanske gjort det tidigare. Mm. Men han är väl en underbar tränare. Man saknar honom i svensk fotboll i Allsvenskan. Han ska finnas där. Absolut, jag håller med. Jag träffade honom på en flygplats. Jag tror att det var fotbolls-EM 16 eller 12. Det kan ha varit Kiev. Det kan ha varit i Paris. Frankrike, i Paris. Men och som alltid när man stöter på en sån här fotbollsprofil, då måste jag gå fram och snacka till fotboll. Mm. Gör ni så? Ja, om man ska vara chansen så. Ja. Mm. Och vissa vill ju bara gå vidare och prata om annat. Eller inte prata med mig i alla fall. Men han ville verkligen stanna upp. Är du likadan när om någon på stan kommer till dig? För du får ändå klassas som fotbollsprofil. Ja, nej, men det gör jag. Jag tar med alltid tiden och pratar fotboll. För det tycker jag är väldigt roligt. Mm. Så hör upp, ser ni Hoffman? Ja, exakt. Det är någon som kanske säger att jag inte gör det. Men det gör jag verkligen. Ja. Jag frågar alltid vilket motståndarlag den som kommer fram pratar. Det var bara förra året han tränade, eller hur? Det var ju inte alls länge sedan. Nej, han fick ju dojan under sommaruppehållet när Santos och Lindström tog över. Det känns nog länge sedan, men det var ju inte det. Yes, Granqvist skickade honom. Får vi se vad status är nu. Men innan vi välkomnar dagens första gäst, 7:30, så ska vi dra lite headlines såklart. Det spelades en del fotboll igår, men jag tänker att vi börjar på hemmaplan. Det senaste nytt där är ju att Hammarby fortsätter att stänga träningar då, enligt Oskar Månsson, som fortsätter att jaga dem. Mm. Och han skrev en tweet igår om att om ni undrar varför det inte har varit så mycket Hammarby på hemsidan den senaste tiden på sajten, så är det för att de har haft 4 stängda träningar i rad. Ja. Hetsjakten fortsätter mot Hammarby. Vad tycker Hammarby-supporten Niklas Niemi om det? Ja, men jag tycker väl att vi ska väl... jag går vidare i kuppen och snart börjar det närmast i Allsvenskan, och man måste väl kunna slipa på lite detaljer och stänga någon träning där och då. Eller då och då, menar jag. Och sen så kommunicerade de väl också att det handlade mycket om att de inte hade... de tränade inte på Årstället. De tränade ju ute på Bosön. Ja. Vilket de kan inte styra själva över hur det ser ut, säger de. Det kan de göra, såklart. Men jag menar bara, det är lite så här storm i ett vattenglas. Men Oskar Månsson vet ju vilka knappar han trycker på. Han vet ju hur kritiserade Hammarby har varit av liksom i Bajenled kring hur de kommunicerar generellt. Kring både hur träningar och liksom bara allt. Och en sån grej har varit just träningstider, som för några år sedan var en sån där grej som man skrev ut på hemsidan. Att måndag på Årsta, sen Kanalplan, tisdag så här. Och så kom dit och upp de här tiderna. Nu sista åren har det inte varit det. De har liksom noll. Och det har varit kritiserat, och som i alla led kritiserat hur Bajens liksom kommunikationsavdelning har funkat. Och han vet ju vad han gör här. Mm. Alltså, och om han säger att det här, vi får inte komma in, det kommer bli Bajen Twitter kommer rasa på det, och sen så kommer det kännas som att då kommer de sätta press på.
Jag tycker det är lite alltså, det är märkligt att Bayern Twitter rasar ändå. Alltså jag förstår. Ja, men de, ja. Jag slår ju alltid alltså, för att rasar Bayern Twitter på att de är, träningarna är stängda eller på att de är stängda va? Ja, nej men jag tror en grej, att de är stängda inom den största delen. Jag tror att det handlar om hur det har kommunicerat, alltså hur man kommunicerar bara. Det är bara liksom, ja, men de är väl lite irriterade över det här med träningsläger, för det var ju många Hammarby som åkte ner och så var det inte kommunicerat tidigare. Men jag känner här och nu också med Hammarby supportrarna någonstans gör man väl, jag förstår att det är kul att kunna dyka upp på någon träning i veckan. Och speciellt om det är kommunicerat innan. Att man vet att det är den här träningen som gäller. Men samtidigt. Cifuentes om någon i den här serien. Har ju förmodligen gynnats av stängda träningar. Med tanke på hur vassa de var på fasta situationer i fjol. Och Hammarby är ju. Ja, men det var ju det laget som gjorde flest mål. Och det här är ju någonting man nöter på träningarna. Och det verkar ju Cifuentes tycka är väldigt viktigt att man får göra det i fred. Och då kan jag känna som supporter av ett annat lag att är det någonting som de verkligen har framgångar med, då tycker jag att man ska få fortsätta köra på den vägen. Sen är det såklart att jag tycker att svenska klubbar tjänar på att vara mer som, jag tycker Djurgården är, de är nummer ett på att vara öppna och välkomnande. Och då, jag vet inte, Malmö känns ju större på alla plan än övriga klubbar i det här landet. Men de kör ett öppna spel va? Ja, men jag tror att de kör ganska öppet i min känsla. Så att det, jag tycker inte man behöver stänga in sig allt för mycket. Men ja, det måste väl gå att hitta någon mellanväg såklart. Men ligger inte Malmös träningsanläggning är väldigt så här omöjligt till. Man kan inte stänga dem typ. Alltså, jag vet inte vad de deras träningsanläggning är. Jo, nej men den är öppen va? Men alltså, det är ju typ en väg. Alltså, det går inte att stänga till. Nej. Liksom. Men då är det många som menar på att man, alltså, så har ju AIK haft också som tränar ute på Karlberg. Den är också väldigt öppen. Det är ju liksom många som springer i området och går runt där med hunden. Men de har ändå stängda träningar och då får man liksom inte stanna till. Men, det... Men hade du svarat samma sak om det var typ Djurgården eller AIK som anklagades för det här? Ja, men för mig, eller hade du då kört argumentet, det är det här som är svensk fotboll, att det ska vara öppet för allt och alla? Nej, men jag tycker inte det. Eller USPen med svensk fotboll. Jag tycker just det här blir väldigt uttjatat med träningstider och då därför känner jag liksom så här att inför ett avgörande i en cup och när det närmar sig en liksom en säsong som faktiskt ska starta nu, så tycker jag inte det är så farligt att man stänger lite träningar. Alltså det tycker jag är helt okej. Faktiskt, måste jag säga. Men på Årsta så är det liksom så, de har ju satt upp sån här taggtråd. Nej, men det är ju så höga stängsel, men så har de också täckt på sån här grönt, det blir som på tennisbanor brukar vara sån här. Filt typ på insidan. Den sitter ju där liksom. Men det är ju någon jävla Tompa som satt upp det där. Så det är ju liksom hur mycket gliper som helst de där ändå. Mellan stolparna. Men det går ju att se om man vill. Så om Kim och Tolle och eller Brännan vill ut och kolla på fasta situationen som står där bakom. Ja, men går man bara ner för backen vår ställe och runt lite så ser världens liksom insyn. Det är ju den nivån på Hammarbys fasta situationer att det kan vara värt att skicka ut en gubbe. Och så de där gliperna inför match. Alltså, för de har ju massa olika varianter och har varit som sagt väldigt framgångsrika. Men, bara för att jag vill fortsätta på det lite till då. Jag kommer ihåg i när du var pappaledare i höstas. Så då så kommer jag att du var ganska sur för att det gick inte att komma in. För då gick du runt med din son och gled runt. Och då hade du gärna kollat på en träning. Om det hade varit i höstas som vi frågade här. Mm. Ditt svar var annorlunda. Ja, då kanske det var. Vet, man är ju alltså själv närmast. Ja, exakt. Verkligen. Mm. Ja, då hade jag varit galen. Lite förbannad. Ja, återigen då. Få hitta någon, kommunicera och hitta någon mellanväg. Så att Månsson och några supportrar får vara på plats. Mm. Det är det. Det tror jag någonstans stärker dem i ganska enkelt. Man kan ju säga det bara att Cifuentes kommer ju faktiskt hit till 08 fotboll i eftermiddag. Ja. Så då lär ju det tas upp. Men verkligen. Och det vill jag också vara tydlig. De är inte stängda på så sätt att de inte ställer upp på intervjuer. Jesper Jansson är väldigt bjussig. Han är ju ofta närvarande och lätt att få tag på. Cifuentes också väldigt sympatisk och öppen i när han pratar. Och i det här startelvan på Discovery tycker jag var jättebra. Och nu kommer han hit i eftermiddag. Det är väl just när de just tränar. Men man får väl göra som landslaget gör ibland. Att man får ha en del som är öppen. Och så, men det är också svårt. Nu får ni gå hörni. Nu ska vi sista kvarten här nöta viktiga saker. Och då står de väl där i gliperna och kollar in. Ja, vi följer fortsatt då Hammarbys upplägg när det kommer till träningar. Fotboll Stockholm fortsatte igår. De är heta där borta. Det släpptes ju ett ganska långt gräv, reportage då, kring AIK den här gången. Och det är att de utreds av Svenska fotbollsförbundet. För de har nämligen värvat en 14-åring från
från BP. Man går inte ut med namn vem det här är. Det, och det har väl ingenting med saken att göra egentligen. Men det strider nämligen mot en alliansöverenskommelse. Ett avtal som Stockholmsklubben har skrivit på. Och som reglerar hur klubbbyten kring ungdomsspelare ska gå till. Detta har lett till en stor konflikt mellan klubbarna. Enligt Fotboll Stockholm ska Manuel Lindberg, tidigare i BP, ha varit pådrivande i värvningen. Enligt nyhetssajten ska AIKs rekryteringsansvarig för akademin, Leon Neumann och Masire Yadama, som jobbar för agenturen Universal, ha varit i ett möte med varandra när spelaren fortfarande tillhörde BP. I Svenska fotbollsförbundets förmedlarreglemente står det att det är förbjudet att utföra förmedlaruppdrag åt en spelare under 15 år. Nu uppger Fotboll Stockholm att förbundet ska utreda övergången. En granskning som har rört upp känslor. Vissa tycker att det är bra att sådana här saker kommer upp till ytan. Andra menar att AIK blir onödigt utpekade. Att detta fenomen sker i många klubbar. Och jag vill bara ta den taken. Och det tycker jag, nu var det ju många då AIK-supportrar igår som skulle säga upp sina abonnemang på Fotboll Stockholm. Ja, okay. Ja, det är så löjligt tycker jag. Vi vet hur det känns. Ja, det men vi har ju Dobb-TV och folk är ju på det. Så fort man säger något negativt om någon lag så ska det sägas upp. Jag välkomnar ju verkligen den här typen av granskning. Jag tycker det är jättebra att vi har den här lokal journalistiken. Och sen är det ju såklart, vilket man ju nog många vet, är ju att det är ju spelare som byter klubbar under att de är 15 år mellan Stockholmsklubbarna. Mm. Och då är det väl kanske svårt att påvisa då. Ja, men det är det jag tänker, för de får ju byta klubb om de kommer från en själv såklart. Men det är så svårt och luddigt det där, vem som har påverkat vad. Precis. Och nu landade den spelaren i fråga, landade väl också liksom under typ en veckas tid så att säga, rent papper, med pappersexercisen i sin moderklubb i söderort någonstans. Ja. För att sen kunna skriva på för AIK för att liksom kunna runda den här. Liksom. Ja. Och det är ju fult. Han gjorde ingen match. Så nej. Så här. Ja, jag vet. Det är liksom den här alliansen som de har skrivit under allihopa. Liksom, hur hel är den? Alltså, ja, jag vet inte, för mig är ju lite så här. Det är värsta rivaler. Samtidigt så tror jag att det är sunt. För det är ju unga killar och tjejer. Och man kanske ska vara försiktiga med att hålla på och övertala spelare. För det är klart att det finns de som är längre fram i sin utveckling. Och det finns ju supertalanger i de där åldrarna som klubbarna har stenkoll på och följer. Men det ska nog inte vara rådgivare och klubbar som lockar med om man använder guld. Den här alliansen som en, alltså som en fond för allting och har den i bakhuvudet tiden och liksom det här så här vi gör. Men i vissa fall han är väl exceptionell talang den här 14-åringen. Ja. Där man kan liksom vara lite mer öppen med så här, det här vill vi göra. Alltså så här, om man använder det bara som ett undantag ibland att man får kanske göra det. Men att man har det här med sig, då är det ju bra att det som finns. Men så här, det måste väl liksom också kunna få vara lite då konkurrens mellan klubbarna, tänker jag. Om det handlar om den typen av talanger. Men det håller jag faktiskt med om. Alltså bredden finns ju inte liksom i elitverksamheten på det sättet. Men när de extrema talangerna så här, fan det är klart att de kommer plockas upp av något. Då. Sen är det ju såklart lite så här när det pratas om att det är agenter inblandade i den här åldern liksom. Och de vet vi ju vad de är ute efter. Problemet är väl att den här agentfirman är väl också lite förknippad med AIK på ett ganska dåligt sätt. Det har varit sätt. Lite stormigt kring just den här agentfirman. Det har det varit. Och att det finns lite för många spelare med den agentfirman. Och många, eller så här ryktesvägen då. Vi har ju varit på Manuel kring det här också. Det är ju att de inte styr klubben men påverkar klubben i många beslut. Det var de som sålde Isak. De som sålde Paulos Abraham. Ja. Ayari. Alltså det är Triple A. Alltså, Triple A också. Ja, du ser. Det är de största fyra värvningarna de sista 10 åren väl? Absolut. Eller värvningar för försäljningarna. Och många spelare i klubben som har någon som agent. Och det är ju svårt att styra över såklart. Och AIK menar ju på att vi har ju spelare med andra agentnätverk bakom sig. Men ett problem är väl liksom att om det är nu att Manuel Lindberg har varit drivande i den här värvningen så att säga. Han kommer från BP, eller hur? Tidigare. Och det finns det väl som de menar på här att det finns mailhistorik och annat där Manuel har absolut haft steg på det här. Medan han, snarare när han får frågan här, menar på att det där sköter inte jag utan vi har sportchefer för akademin som sköter den här typen av förhandlingar. Och för BP och AIK har väl haft en ganska bra relation alla år. Och nu är väl BP-folk rätt sura, jag har förstått. Ja. På det här. Och jag tror väl någonstans att BP har ju varit, det är väl den mest aggressiva i rekryteringsväg när de kommer till att locka till sig unga spelare. Det kanske de gör rätt då, att de inte alls är där. Men det är ju väldigt många
killar och tjejer i väldigt ung ålder som kliver till BP. Ja. Och jag vet inte om det är bara för att BP är fantastiska eller om det finns någon som kanske är där och säger att här ska det nog vara. Man har ju sett det själv när man växte upp. Peter Kisvalo, det gick ut i 08 fotboll igår i en intervju. Och han uttrycker sig så att det var väl diskussioner med Filip Rolke, tror jag. Mittbacken som är nära Djurgården. Han skulle beskriva honom och då uttrycker han sig som att ja, jag var ju med och värvade in honom i BP som när han var 11. Eller värva får man ju inte säga, men... Det var det vi gjorde. Det var det vi gjorde, precis. Jag minns det som, det här är ju då slutet på... Jag började på 2000-talet, men då var det verkligen så. Om man mötte BP och i någon cup eller vad fan som helst, så blev ju de bästa i laget approachade av BP efter direkt. Ja. Alltså de tog, här, vi kan ha möte, det är föräldrar här. Ja, bra, så tar man möte föräldrarna och så bara, ja, vill ni komma in till BP? Ni kan få det här betalt. Så och så. Alltså det är ju värvning. Mm. Så ja, ja, det är klart det är alltså, det. Men BP vill då mena på att det här är nu en rådgivare med och nu en agent som tycker på. Och det, ja, det är väl klart. Kanske förvärra saker och ting. Det gör det väl. Men jag tror nog att BP kanske och andra klubbar har sysslat med den här typen av verksamhet tidigare. Ja, och som jag sa där, även om det är liksom den här alliansen känns helig ibland. Det är egentligen bara fyra klubbar den handlar emellan. Det är väl handlar om. Det är ju BP, Djurgården, Bayern, AIK här som ingår här. Det finns ju spelare, bra spelare i andra klubbar också. Ja, men verkligen. Och den här 14-åringen som går till AIK... Som jag sa så är det så här, man kanske ska se mellan fingrarna när det handlar om den här typen av supertalanger. Och att det kan vara okej att man värvar för varandra. Mm. Men samtidigt förstår man ju BP då, hur förbannade de blir. Ja, med deras absolut, som det snackas om, en av de största talangerna de fått fram på jävligt länge. Mm. Värvas bakom deras rygg av en agentfirma till AIK av Manu Lindberg, hör på sig, inte han. Men av AIK som nu styrs av en gammal BP. Det är ju stökigt. Ja, det är det. Och så BP också då, som nu Peter Kisvalode då, också tidigare BP. Ja. Han värvar ju dem mer på ett regelrätt sätt nu då. När han är i, när han plockar in honom i 16. Jag tänker på Bergvall. Så ja, mittbeneligan. Samtidigt så ska ju Kisvalode, han ska ju stärka upp akademin nu. Han ska ju bygga upp det. Ja. Och hur ska han då göra det? Hur ska han kliva in och berätta att spelarna ska välja Djurgården? Det kanske måste ske på ett sätt också. Han ska väl komma någon... Jag tror man får ha två tankar i luften här. Att det, vi ska nog verkligen vara försiktiga med att koppla in rådgivare och att klubbarna ska trycka på allt för mycket. Men det här är nog inte första gången det sker. Det stora problemet är agentnätverket här. Ja. Det är ju det som... Ja, det är ju det som sticker ut, tycker jag verkligen. Liksom... Men jag måste bara fråga, jag som inte är lika kunnig inom det här som ni är insatt. Alltså... Den här alliansen, den är egentligen mellan Stockholmsklubbarna. Alltså. Nej, de fyra, ja. Ja, men det, generellt är det väl så att om man är under 15, det gäller väl överallt. Då får du inte värva. Nej, du får inte ha en rådgivare. Nej, exakt. Det är precis. Man får inte ha ett förmedlaruppdrag. Det är det som, så det är också, det är om det har skett så ligger ju förmodligen agenten illa till då, eftersom inte det får... förekomma. Men jag också så här, i Frankrike vi pratar om att vi måste få elitsatsa, eller vi måste förbättra vår elit, vi måste få ett bättre landslag och bli bättre på talangutveckling. I Frankrike, där har man väl dragit det allt för långt kanske, men där är ju liksom 12-åringar som sticker iväg och lämnar familj och in i en internatskola och ska bli... Eller Claire Fontaine-grejen. Ja, men exakt. Ja. Bli fotbollsproffs. Vi kanske någonstans ändå måste, som du är inne på, att är det en supertalang så måste det kunna finnas ett utrymme att ta honom till den bästa miljön. Ja, men det är liksom exceptionellt. Liksom. Ja. Det är inte liksom en högerback som är hyfsat bra. Liksom. Nej, för då kan det ju bli Aisha Mara. Alltså, i och med att vi pratar ju inte om några övergångssummor då. Nej. Då kan det verkligen vara att man byter lag hela tiden då. För att testa lyckan. Ja, vi får se vad utredningen kommer fram till. Och om Marco får några... Ja, något straff för det här, och det gäller ju även då den här agenturen Universal. Vi tar oss vidare, det var fotbollsmatcher igår. Vi måste väl nämna också att Schysst Fontaine. Schysst Fontaine. Den före detta franska fotbollsspelaren avled under natten till onsdagen.
Fransåsen besitter än idag ett svårslaget rekord. Han gjorde nämligen... Det är 14 mål, eller? 13. 13 är 58 i Sverige. Ja. På fyra matcher, eller? Ja, det är fyra. Det är sex matcher, kanske. Ja, man tänker på det här VM-rekordet som Müller väl har. Ja. Och som Mbappé jagar. Hade han bara fått spela... Ett till. Gjorde han någon fler VM, eller? Ja, det ska du... Eller om de bara inte hade åkt ut. Ja, spela alla matcher i mästerskap. Det är en bra fråga i Quizaleta. Känslan är att han inte har spelat mer. Ja, precis. Verkligen. Då hade han haft ett ganska svårslaget rekord. Snygg man. Var ja. Visst bild alltså. Ja, snygg. Kolla bollen också. Coola tröjor redan då. Ja, de har alltid kört tuppen där på bröstet. Mm. Det är fint. Vila i frid, säger vi här i fotbollsmorgon. Men nu måste vi prata lite fotbollsmatcher innan vi ringer upp. Vi ska väl ringa upp? Han är med! Då tar vi det senare, helt enkelt. Nu ringer vi upp en gammal kollega till mig här. Som sitter i en bil och cruisar runt. Och har ju ett härligt väder nere i Linkan. Det är ju som så att Linköping är landets femte största stad. Men har ju aldrig lyckats etablera sig i fotbollssammanhang. På herrsidan. Nu har dock Division 3-klubben Hemgårdarnas bollklubb satsat. Och de har fått en ny fotbollsansvarig. I den välmeriterade Adil Kisil som ju har förflutet som sportchef i Dalkurd och Östersund samt varit scoutchef då i Helsingborg. Och förra säsongen då, framförallt så satt han ju i studion tillsammans med mig i 352. Vi säger god morgon och varmt välkommen till fotbollsmorgon, Adil Kisil. Tack så jättemycket. Hur är läget? Det är bra, tack. Hur är det med er? Jo då, det är... Ja, härligt, härligt. Nej, men det är alldeles toppen här. Vi äter ju massipantåta och har pratat fotboll. Det är väl det bästa av två världar. Ja, vilket lyxliv ni har alltså. Ja, så är det. Du, berätta. Du är ju i Linköping nu och är fotbollsansvarig för Division 3-klubben Hemgårdarnas bollklubb. Vad ligger bakom det här beslutet att kliva in där? Nej, men det var ju egentligen någonting som smög på här förra året att flytta till Linköping först och främst. Jag har haft tjejen här och jag beslutade väl att flytta till henne då. Och då blev det lite naturligt att börja kolla lite jobb här då, såklart. Och jag hoppade på jobbet som idrottslärare och fritidsledare på en skola som heter Björsäter och Grevo. Så det är två skolor som är nära varandra, som är under samma paraply. Och så fick jag jobbet. Och vi är en gemensam vän till ordförande i Hemgårdarnas HBK. Så träffade jag ordföranden och han presenterade faktiskt någonting väldigt seriöst, trots att det ändå är inget illa mot Division 3. Men han presenterade en seriös ambition och idéer kring hur klubben vill framåt. Och sen är det den klubben, sjukt nog, som är högst upp på här sidan i Linköping. Ja, det är galet. Så att, ja, och då blev det att jag sa att nu är det en helt annan situation för mig. Jag är sambo nu och jobbar heltid som idrottslärare och så vidare. Men jag kan självklart, alltså jag saknar fotbollen oerhört mycket. Och vilken division det är har väl aldrig varit grejen liksom, utan det är så här, stimuleras, är det seriöst, är det kul att gå dit, så kan jag hjälpa till så mycket jag kan på fritiden. Och sen snackade vi ihop oss och jag lyssnade på vad de behövde, på vilka områden, och det var väl egentligen fotbollsansvarig vi kom fram till. Det är ju ingen, den är ligsportchefsrollen, men det är inga löner här, utan spelarna är ju inte avlönade och så, utan vi då sa vi att vi sätter titeln fotbollsansvarig, så är det bra, så kan jag vara med så mycket jag kan. Mm. Berätta lite mer om de här visionerna då med HBK. Vad siktar ni mot? Nej, men klubben är ju nu inne på, de flyttar in här i veckan faktiskt på arenan där damerna håller till också. Det är ju en väldigt fin arena. Påminner lite om Eskilstuna där AFC håller till. Och det är ju förutsättningar som finns. Jag sa det till spelarna, jag hade möte med dem här i måndags, där jag sa att ni har bättre förutsättningar än 4-5 allsvenska klubbar. Alltså det är sanning. Så att förutsättningar finns där och klubben vill ju bli ledande på R-sidan i Linköping och kunna först och främst i alla fall
ta upp kampen mot de som är andra valsklubbarna här. Norrköping är ju väldigt dominant här i Östergötland, och kan man då börja ta upp kampen mot de här klubbarna, eller ta upp kampen blir det, men alltså att man börjar få ett lag i Linköping på i alla fall division 1 nivå till att börja med, så hade man ju gjort någonting väldigt bra. Och förutsättningar finns där. Staden, upptagningsområdet, de jobbar med en klubb som heter Stångebro, om ni känner till. Mm. Kanske. Fantastiskt duktiga på att ta fram talanger. Det är ju de som har egentligen levererat rätt många spelare till Norrköping. Och nu är samarbetet, i och med att båda klubbarna är i Linköping, så är det de som jobbar ihop lite då. Så att det finns ju en ungdomsverksamhet som är rätt bra här i HBK. Och sen har vi Stångebro som är en av de bättre klubbarna på ungdomssidan i hela Östergötland. Och sen med arenan och staden, och så känner jag att det finns väl egentligen inga hinder på varför man inte skulle kunna ta upp klubben till division 1 i alla fall, och Superettan till och med. Varför tror du att Linköping då inte har lyckats inom fotbollen på här sidan? Det är ju en stor stad och det finns ju ett stort idrottsintresse. Varför har man inte fått träff inom fotboll? Det är väl historiskt att Norrköping har väl varit fotbollen, och sen har vi ju Åtvidaberg också, inte allt för långt härifrån, som också har varit väldigt dominanta. De har ju en historia av att vara bra på fotbollssidan, och Linköping har väl inte varit där. De har hockeyn, och det har gjort att det har blivit lite av en hockeystad, om man ska säga. Sen har damerna sitt, såklart. Jag har en fråga om Linköpingsfotbollen. Vi hade ju liksom en satsning med FC Linköping, heter de, va? Som gick åt skogen. Och sen så nu finns det någonting som jag inte förstår om det är på riktigt eller inte. Men det här som heter Interkontinental FK. Är det någonting som du har koll på? Allt för mycket. Jag har hört lite från personerna här i Linköping. Och frågat runt lite. Och de är lite ovetande, precis så som resterande fotbollssverige som har hört talas om det där. Alltså, det är ingen som riktigt vet vad det är för klubb, och det pratas om ambitioner som är och pengar, och det är Asamoah Gyan och jag har hört om, och ja, allt möjligt, och folk tror väl att det är lite inte helt seriöst, om jag ska vara ärlig. Jag kan inte det. Jag har inte träffat någon därifrån eller sett dem eller någonting, utan Det är inget som det snackas om i stan att det här är på G, utan det här är någonting som man inte vet vad det är än, så att säga. Jag fick höra senast här, kan det vara 2 veckor sedan, att de har i alla fall reggats nu som en förening. Ja, därför det sticker ut när man har Asamoah Gyan som någon typ av president för klubben. Det låter ju helt galet. Ja, bara att man har en president sticker ut i Sverige, ja, tycker jag. Ja, verkligen. Verkligen. Men ja, du, hur ser du på framtiden då, Adil? Jag har ju fått äran att jobba med dig och vet ju vilken otrolig koll du har på fotbollen. Hur många timmar du lägger ner på att följa fotbollen. Alltså, det låter ju som att du har en härlig vardag nu då, med att kunna dels vara idrottslärare och sen även få jobba med en fotbollsklubb. Men elitsatsningen, finns den drömmen fortfarande kvar att jobba inom en elitklubb? Ja, men det gör den. Det gör den. Den kommer nog alltid finnas kvar. Jag fortsätter ju titta. Jag följer ju, ja, nu är det Svenska Cupen och försäsongsmatcher. Jag följer fortfarande lika noga. Jag sa det senast igår här när någon ringde och intervjuade, att jag tycker att Allsvenskan är världens roligaste liga och världens bästa. Alltså, det finns inget bättre. Allt vad det ingår med supportrar och fotbollen, den är bäst, alltså. Det är bara så. Och för mig att ambitionen är väl att komma tillbaka dit, såklart. Nu hade jag ett år där jag tog ett break och så körde jag med er som var riktigt kul. Att på något vad det blir inom chefscout eller sportchef eller expert eller vad som helst. Jag vill jobba med svensk fotboll och helst av allt jobba på högsta nivå här i Sverige och HBK. Utan jag sa bara att jag kommer hjälpa till så mycket jag kan med det jag kan. Och dyker det upp så får jag ju ta det därifrån då. Utan just nu så bor jag i Linköping. Jag har sambon här och det funkar. Min vardag är faktiskt
väldigt bra just nu. Jag trivs i den miljön jag är i. Ja, vad kul att höra. Men du, om vi ändå har allsvenskan uppe på tapeten här då. Vilka lag har imponerat på dig och vilka tror du gör upp om det allsvenskan 2023? Alltså Häcken ser ju som det bara försäsong. Det som är ju att de har ju inte tappat så som lag brukar göra när de vinner. Det ger mig automat som egentligen är en tung pjäs då. Men de ser riktigt, riktigt bra ut. Sen är det ju Djurgården har ju också tappat någon spelare här och där, värvat varningstecken för AIK. Jag tycker att det är det laget som har väl mest sparkapital alltså i spel. De har spelat med typ sitt bästa lag. Djurgården har spelat. Hammarby har väl, är väl det laget som har tappat flest. Men jag tycker att AIK har ändå... Vi har fått sett glimtar av Fischer. Och jag tycker att han ser ut som en spelare som är... Jag har ingen aning om vad han gör i allsvenskan. Och samma med Gudetti, Jimmy Durmas. Det är Milos har inte spelat. Alltså det är fyra spelare som jag tycker ska hålla absoluta toppklass. Och det kraven borde man ha på dem också. Och där säger jag att AIK kan bli lite luriga. Men jag tycker att bredden är sådär i AIK fortfarande. Men om jag ska säga något, såklart man glömmer om det. Men jag tycker att Häcken, Djurgården. Ja, vi har lite knackelina då, men då får vi väl göra så. Ja. Lite dålig uppkoppling från Linköping. Behöver förbättra det och fotbollskulturen. Ja. Ja, vi gör som sa Adil, att vi tackar så jättemycket för att du var med. Lite knackelina på slutet. Och så säger vi god morgon på dig och så håller vi kontakten och lycka till nu med ditt nya uppdrag. Tack så jättemycket. Lycka tack, till tack. Också. Hej, hej. Det är så man kör. Han börjar på 5G, sen kommer det utanför stan, 3G. Ja, kanske han var på E till och med i slutet. Ja, eller vad heter. Ja, så åkte förbi någon bad där han liksom har kopplat upp på wifi. Ja, exakt. Hittar han kopplat in på. Mm. Så här rastas wifi. Jag kan tipsa om att gå in på Intercontinental FK på Instagram. Följa den satsningen. Det är spektakulära saker de gör nere i Linköping. Mm. På många sätt. Ja, nej men får se vilket av lagen som får träff då. Mm. Och tar sig upp i finrummet. Apropå träff. Ja, nu är han här. Spelgeniet. Mannen alla talar om där ute. Ja, äntligen då. Myggan på plats i studion. Ja, omvälvande 12 timmar. Ja, det har varit det va? Roser och... Fick du någon sömn? Nej, direkt ifrån efterfesten. Ja, exakt. Ja, det är kul. Ja, vad kul Myggan. Du, var en bra dag för dig igår. Inte bara att du fick träff på lunchkupongen då. Utan även då att Liverpool gick och vann. Ja, viktigare. Mycket viktigare. Jag antar det. Mm. Det är viktigast av allt. Det var kul att United vann också för kupongen. Så det var roligt. Det var men bra dag. Du ska givetvis få lite tårta här också. Okej. Okay. Vi firar första mass. Ja, mass. Jag vågar inte ens ge mig på. Att har ni provat Estelle tårta på Art Bakery? Nej. Oj. Vad är det? Oj. Alltså Estelle-tårta? Ja, då har ni något framför er. Jaha. När Estelle föddes så gjorde de någon tårta till henne, liksom. Specialgrej. Och den säljs där fortfarande. Rårörda hallon. Så lite syrlighet i prinsesstårtan. Enda skillnaden. Fan vad gott. Men så enkel liten twist på det. Ta bort sylten och så bara liksom... Var köper jag den då? Art Bakery där mittemot NK på... Just det, Regeringsgatan. Ja, men då får vi gå dit. Ja, kul. Kul. Ja, verkligen kul. Ja. Och vi kan väl göra så att vi inte pratar så mycket fotboll utan vi kan kombinera det vi hade igår för det var ju full action FA Cup, Premier League. Jättemycket. Och Liverpool då. Kort om det. Var det skönt, de ryckte upp sig andra. Ja, verkligen. Så jättebra. Jag är jättenöjd med andra halvlek. Ingen konstigt alls. Det är ju rörigt ibland så är det. Men kul att se Konaté med Van Dijk för fjärde eller femte gången i år bara. Sånt. Sen, alltså, jag är ju peppad inför söndag nu United-matchen. Nu känns det ju kul. Så det ska vi... Och vilken match det blir. Jag skrattade åt igår den här streaken med nollor. Men nu är det ändå fyra nollor i Premier League. Och det är någonting. Ja, men det betyder ju massor, såklart, att få med sig det. Men, det var bara fem insläppta. Men det var ett ganska bra lag man mötte och andra. Så är det. Men det känns som att Salah är målprotokollet. Och... 20:e mål för säsongen. Ja. Det är första mars. Vad sa det? Det är några fler än sån till exempel. Ja, som ju också vann skytteligan i fjol. Men inte alls har kommit upp i samma nivå. Det var kul faktiskt. Men sen som sagt var det mycket upsets. Southampton åker ut mot Grimsby. Ja, helt otroligt. Jag
satt och mässade lite med Axén igår kväll. Alltså Grimsby. Jag vevade igång honom. Jag skrev bara Grimsby och tre punkter. Och så var direkt, han direkt. Han har fått någon psykning på de här backarna. Så han, jag förstår helt galet. Och så frågade jag, men varför roterar ni så kraftigt? För Southampton hade ju en ganska roterad trupp. Alla är lika dåliga. Det spelar ingen roll. Du sa väl här i Nyhetsmorgon och så här, men i Fotbollsmorgon, att det var inte ens värt att spela på Grimsby. Det var sjukt att sätta. Ja, det, alltså, ja, det där var så dumt. Och det sträcket tyckte jag innan. Ja. Och så kände man direkt. Alltså, 0-1 i 40-onde. Alltså, 0-2 i 50-onde. 16-onde plats. Ja. Det är tråkigt. Vi har en sån här andelsspel som går mot 12. Och det är ju Grimsby som vi skiter oss på. Mm, där vi har ett kryss. Och så fick de ett varmål bortdömt. Southampton tryckte ju korrekt, på. Korrekt, ja. Så det var inte så. De hade ju tryck på. Men grattis till Grimsby. Ja, det får man verkligen säga. FA Cup kvartsfinal alltså. Ja, det är grymt. Mm. Det är ju mäktigt. Och Arsenal vann också. Går 4-0 till slut mot Everton. Och de ser ju på tal om... Hur enkelt var det? Det var XG var väldigt skev i 30-onde. Nej, men Arsenal var svaga i inledningen. Ja, det var så. Men det var inte 2-0 efter typ en halvtimme? Nej, alltså 40-50-onde var det. 0-0 efter en halvtimme. Och då ledde Everton XG rätt stort. Ja. Det enda jag kollade på. Jag kollade på Liverpool. Och sen var ju... Everton var ju... De hade 11 man bakom bollen. Så stack de upp på några omställningar. Men det var aldrig någon fara. Nej. Ska sägas, de är ju tröga i omställningsspel. Det finns ingen spelare som kan springa i det laget. Och så låg de i sina block och Arsenal var lite småsega. Men samtidigt så ser man hur metodiska de är. De är ju peppmetodiska. Man vet ju till slut bryter de ner det här laget. Och så skickar Saka upp den i första krysszonen i målet, eller? Jag såg målen i morse. Och jag hade faktiskt mål innan 40 minuten. 39-57. Den är så jäkla skön. Alltså. Det är så het idag. Ja, verkligen. Sanslös onsdag. Men du sa att du kollar ju Liverpool såklart. Mm. Men du har ju också typ 72 skärmar. Ja, fast det... Kommer du på DIF inifrån, eller vad? Ja, precis. Ja. Nej, jag har mycket skärmar, men inte när Liverpool spelar. Det finns ritualer. Ja, kaffe, poppar, dricks, sits på spelet. Ja, det sitter på rätt sätt. Ja. Slutade, eller hur? Ja, alltså förut, jag stod ju upp ett år mot min Liverpool. Alltså, det var skitjobbigt. Jag slog en hel säsong 2019. Ståplan. Ja, men nu sitter jag. Det finns mycket ritualer som görs innan. Och det där duntäcket viks på ett visst sätt. Man ser sitt favoritlag på ett helt annat sätt än mobilen. Är bara, ja, det är fokus. Det jobbiga är att jag dricker en dubbel espresso inför både innan match och halvtid. Oj då. Och sen ska jag gå och lägga mig efteråt. Just det. Så jag känner, det är väldigt speedad nattsömn. Svårt att komma nattsömn. Ner i varv då, apropå reality, hörru. Mm. Nej, ingen kommer in i den gryggan. Vi kommer. Nej, fy sjutton. Alltså, där ska ingen se. Alltså. Ingen var bättre av att se den verkligheten. Jag missade allting. Jag såg... Jag levde ett Christian Borell-liv igår. Jag kände det själv när jag stod där. Vi hade på liksom... För det var Calgary i Genoa. Just i Serie B. Mm. Möte 0-0. Och så stod jag och gjorde en pasta i cecchi. Som är, oj, vad är det? Pasta i cecchi är ju pasta med liksom kikärtor. Det är som en sån här vinter... Alltså det är väldigt vanlig vinterpasta. Då kände jag mig, det här är nästan parodi. Mm. Man vet inte om man går in och skaffar ett vinterkonto. Vad var det i glaset då? Nej, det var ju vatten. Ja, det var det. Ja, bra. Jag skulle inte någon gång... Alltså jag skulle gärna vilja äta din mat nu. Skulle inte kunna ha med en liten matlåda? Ja, absolut. Morgonen, som jag kan värma på. Nej, är det mer än... Är det liksom pastavatten eller vad har man i cecchi? I cecchi? Ja. I grunden så har man tomatpuré och sardeller och vitlök och rosmarin faktiskt och olivolja. Och sen så har man ju kokat sina kikärtor. Då tar man det vatten, slår på det och sen så i med ärtorna också då, kokar det tillsammans. Så kokar man pastan i det här. Och sen så bara på en massa parmesan. Cecchi betyder kikärta. Jag är ny på kikärtor, alltså jag tycker det är jättegott. För pasta i fagioli är ju stor grej, som bara pasta och bönor är ju sån här, det finns ju den här fattig maten. Det finns stora bitar liksom. Ja, exakt, det blir bland igen. Bönor är väl, fagioli är väl bönor generellt så. Men just cecchi är kikärtor. Det är väldigt hipsterpasta nummer ett just nu. Ja, okej. Det låter gott. Kommer den att gå upp i... Ja, den är rätt in i recepttack kan jag säga. Den var jävligt bra. Podden där ni kan lyssna mer till Niemis matlagning. Ja, men det är fint att få in lite... Ja, men jag kände att jag missade hela den här FA-cupen. Ja, nej, men sen blev det ju Arsenal pulveriserade Everton. Och de ser ju allt mer ut som ett superettanlag. Men det är Championship-lag. Ja. Kommer ju förmodligen att bli Evertons nästa destination. Samtidigt som Arsenal kommer vara med hela vägen. Otroligt bra fotbollslag. Garanterat. Ja, men det är kul att se. Så bara målen sagt var, men tjusigt. Ja, men det är faktiskt tre klubbar i tre ligor som jag följer. Alltså tre klubbar, storklubbar, för detta storklubbar, som nu får jag åka ur. Alltså
Valencia, Everton och Sampdoria. Mm. Det klubbar jag verkligen tycker mycket om. Alltså där, att de ja, nej, men ja. Everton. Tanken av båda om klubbarna. Jag är ju sådär, jag vill också ha Everton i högsta divisionen. Samtidigt så här blir jag ju provocerad av misskötseln. Ja. Men liksom, när man själv kan konstatera för länge sedan att det här kommer aldrig hålla. Nej. Det är allt ni gör. Liksom, varje steg ni tar är ett dåligt steg. Och då till slut står man här. Southampton, har, det är ingen Premier League-trupp de sitter på. Det är Ward-Prowse på mittfältet. Det är dags. Det är dags. Ner med dem. Ner med dem. Ja, de är bollen. Se om ni kan studsa tillbaka. Det är någon som studsar tillbaka. Men det är roliga lag. Jag tror det. Everton borde väl kunna faktiskt göra det. Mm. För det känns som att det är ett lag som kan, en stad och ett lag som kan kraftsamma. Men när det är så här gamla för detta storklubbar som är på väg att åka ur, man är för säsongen och så här, brukar ni känna känner ni vemod kring det? Typ när Schalke eller Hamburg åker ut eller vet. Eller känner ni så jävla kul att det här händer? Jag tror kul tyvärr. Alltså. Ja, det är, ja. Jag önskar att det kunde vara lite schysstare. Du är ju i Liverpool också. Ja, fast det, ja, det är svårt att vara rivaliteten tycker jag med derby någon gång i Stockholm. Men från Everton, man får lite respekt för det. Jag tycker det är som i Stockholm någon kommer att säga att de, ja, du vet. Ja, men det är ju verkligen det där med att gå till jobbet dagen efter. Att ja, precis. Det är det man bara upplever i en stad. Det är ju derby. Att det är svårt möta här upp Hammarbyarna eller Djurgårdens blick. Det gör man inte. Nej, jag tänker alltså generellt. Jag skulle säga Valencia på väg ur. Mår ni bra av det eller mår ni dåligt av det? Jag tycker ändå det är lite kittlande alltid med sånt här. Men sen, jag ska också säga, som att jag följer en tysk fotboll på det sättet. Sen Hamburg hade väl aldrig åkt ut. Det var väl enda laget som aldrig hade varit ur. Ja, exakt. Mm. Men typ, om nu liksom, jag tycker inte känns som att en sån stor klubb som liksom av Evertons dignitet har ju inte åkt ut Premier League under åren jag har följt Premier League. Nej, det är som jag följer. Det är ju ändå på ett sätt lite nytt också. Så jag vet inte riktigt. Vilken är den största klubben som åkte ut? Är det Newcastle då eller? Ja, absolut. Leeds åkte ur också. Aston Villa åkte ju. De har ju ökt upp i maratontabellen. Ja. Och så får vi se om. Men Everton är det är ju någonting annat ändå tycker jag. Alltså. Ja, det känns som större på sätt. Nej, men Everton är ju verkligen en... Ja, man är ju kortsiktig. Alltså jag förstår vad du menar. Men samtidigt känner jag nog att kittlande var kul med nya lag. Ja, men det, och sen kommer augusti. Då är det inte så kul. Då är det så här, Ascoli, är det verkligen det jag drömmer om? Men sen är det också baserat, Everton kan nog må bra av det. Få in rätt tränare och det är inte Sean Dyche. Bara kolla på Burnley då. Som ju... igår tog sig vidare till slut då, i FA-cupen, mötte Fleetwood. Till slut löste de det i 90 minuten. Och på lotten då, så väntar nu Manchester City på Etihad. Och pratade med Hjalmar efter det här och det var tydligen inte jätteglatt i omklädningsrummet efteråt. Nej, men Ashley Barnes och de här gubbarna, de vet ju vad det här innebär. Ja, det är helt det fanns ju så mycket lag. Uppgift. Men Hjalmar såklart svintaggad, det är väl den häftigaste så här rent sportsligt bortamatchen du kan få. Sen finns det ju andra läktare som är mäktigare bortamatcher på så sätt där det är bättre tryck och stämning. Men Manchester City på bortaplan. Men man förstår ju verkligen att de inte är så nöjda med det, för med största sannolikhet kommer de ju ändå spela de här matcherna nästa säsong. Absolut. De går hade de liksom varit i ett botten. Och titta på vilka man kunde ha fått. Alltså, det är ju alla lag utom just Manchesterlagen hade de ju. Nej, Brighton är de inte favoriter mot, men ganska jämna odds. Ja. Mm. Och då är det klart att man har börjat drömma om Wembley. Som spelas i semifinalerna. Det är klart. Så det är ju klart att det är slut, för det här är ju respass. Men det är väl en bra, det är väl bra för company att se lite var man står inför nästa säsong. Och vilken typ av fotboll man kan bedriva i den här typen av match. Men det är tråkigt ändå. Hjalmar spelade inte igår, vilades. Men här blir det ju från start, antar jag. Inte ens bänken igår. Nej, det är det. Ja, precis. Var lite hans föräldrar är över. Och inte på skada. Nej, fast stod inte på skadelistan heller, det tänkte jag. Nej, men han vilas bara. Så Ahmed Hodzic startar i alla fall för Sheffield. Ja, men Spurs då? Herregud, alltså, här har ni möjligheten. Ja, Sheffield United. Ja, just det. Här har ni, alltså Harry Kane. Ja. Varför vilas han för? Gå för FA-cupen. Kom in i 65 då. Jo, jag vet. Men hela elvan var ju känslan av att, och Spurs har ju inte den... De har ju inte den spelidén. Eller liksom, de är inte tillräckligt bra som lag. För att de ska kunna skicka in reservlaget och montera ner ett championship-lag. Och ännu en gång, de lägger sig alltid på samma nivå som motståndarna. Ja, och en dålig första halvlek. Alltså, ja. Det är ju svårt att göra det när man är... När det är väl just Sheffield och Burnley som kommer upp direkt. Va? Det är väl så, det så i championship. Mm. Det är väl ingen snack. Sheffield har varit lite sådär senaste veckorna. Men nu är de på gång igen. Så att, men det blir skitkul. Det är de två. De har ju bra marginal. Det är Middlesbrough som jagar, va? Men Burnley... Och Millwall jagar. Jag skulle säga, vi tar upp Millwall genom playoffet sen. Jag vill ha Middlesbrough med Carrick. Det är otroligt. Just det, han har gjort 22 plats.
14 omgångar senare, 3 i ligan. Ja, det är snyggt. Ja, hon saknar Solskär-åren när de här United-killarna var, liksom, var tyst jämt. Ja. Nu är det så himla liksom... Den här klubben. Millwall har ju aldrig spelat i Premier League. Alltså. Vad ser du låter nästa vecka också? Ja, fy fan. Men det är lite quadruple. Vi hade ju förra året med Champions League. De har ju sin, så löser vi då, säger jag, United. Ja. Det är FA-cupen nu. Då blir det parad i Manchester. Just det. Efter förlusten. Ja. Det är det som är viktigt. Ja, liga-cup och FA-cup. Jo, men vi gjorde ju paraden efter Champions League-förlusten. Det var det folk störde sig på. Men så torsk och sen parad. Det är konstigt. Ibland lottar de ju nästa steg. Gjorde de det här? Jag tror inte det. Nej, det är inte. Det är inte City. United, här kör de Rod Stewart. Här hoppas jag att det får ett Manchester Derby i finalen. Ja. Alltså. Det vore ju en dröm. De får inte mötas i semin. I sig, även, så här, det finns ju en charm i att Brighton som är ett sånt otroligt bra lag faktiskt. Om de skulle kunna ta sig dit. Ja. Fulham är också bra. Vilken säsong Fulham gör. Det är galet. Det är kul för cup. Ja. Det är bra. Ja, det är bra. Synd om Burnley, men annars kul. Jon Dahl Tomasson också i Blackburn. Det finns. Så är vi nu på väg tillbaka till Feyenoord. Hörrni, nu är det dags att prata lite spel. Som sagt, träff igår. Ja. Men idag blir det väl lite fokus på tips-SM. Ja, verkligen. Myggan, det är dags för oss. Det är dags för oss. Börja växla upp. Mm. Vi har gjort det bra. Ja, men vi kan göra bättre. Ja, verkligen. Vad är det tar ni sammanlagt? Jag vet inte, men vi ligger rätt bra till lagmässigt. Det ska stå här. Så här är det. Fotbollsmorgon då. Det finns ju fotboll, vi tävlar ju. Fotbollsmorgon mot fotbollsmorgon lördag. Och vi har 96 poäng. Med den senaste omgången då. Första omgången 32 poäng. Andra omgången 26 poäng. Men den 26-poängsomgången var ju helt brutal. Det var ju ingen på 13 rätt. Nej, det var den när folk hade 2 rätt. Nästan en mille på 12 rätt, va? Den här helgen var det väl typ 2000 spänn på 13. Ja, precis. Ja, så vilka kontraster. Man vill inte ha 13. Där fick vi 38 poäng. Så vi har 96 poäng totalt. Lördags showmanna då. De fick ju 30 poäng första omgången. 25 poäng andra. 29 förra. Så vi leder ju med 12 poäng. Så det där är ju avgjort. Det är klart. Det är synd att det bara höll så kort. Ja, men det var väntat. Vi har en stark lagledare. Och vi har... Jälevik. Vi har rutin i Jälevik. Vi har lite ungdomlig entusiasm med mig och Berglund. Även om jag är kall, men nu fick jag bidra. Alltså kall, så du kom ju nu. Ja, du började ju rekorddåligt. Och nu, tjuff. Nu, ut i vänsterfil. Det är ett maraton. Luktar 13 till helgen, om vi ska vara helt ärliga. Och vi kan väl kika på kupongen. Till helgen. Hur många Premier League-matcher har vi? Det är alltid min fråga. Du kommer så vänder vi alltid på kupongen. Så vi börjar väl match 13 så att vi har lite garderingar kvar. Ja. Ja, det är 6 matcher. Klart godkänt. Eller det är ju till och med väldigt bra. Jag ska vilja säga att det kommer skruvas på den här kupongen. Utan det är lite onsdagskvälls varianten. Just lite rökt då. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Det var lite match igår. Southampton är krysset. Jag behöver veta, i Leicesters fall så behöver jag veta på presskonferensen dagen innan från Brennan Rodgers om Madison fisk. Om han är fisk, då spikar jag 2. Ja, verkligen. Ta bort det krysset på en gång. Ja, du behöver inte ha krysset med. Nej. Och sen är jag sugen på att göra en gubbe i Chelsea Leeds. 1-2. Jag fattar det. Skit i krysset. Ja. Nej, det blir ju... 5-0 till Chelsea eller 0-1 till Leeds. Alltså, så det är ju, när det också är det derbymöte på det sättet som man alltid ser, då kan vad som helst hända. Så. Kan ju vara Potters sista dans. Torsk, hej då. Han kör vid Dortmund, tror du inte det? Nej. På tisdagen. Torsk, hej då. Det är så. Uff. Yes, ny röst in på tisdagen. Nej, jag är ju Potter kvar. Vad gör John Terry då? Är inte han han är väl klar, men han är där. Harry leder laget mot Dortmund. Fjäll har säkert någon brott. Jag trodde han var Aston Villa. Nej, men han var där, men han är tillbaka i... Nej, men han leder laget mot Dortmund vid torska, för det går inte att hålla på längre då. Nej, hoppas han är kvar alltså. Villa Palace, där... Ta ställning lite grann. Ta lite ställning. Villa vann emot Everton, men också Villa är ju varannan vecka, så att det kan ju vara en idé att ha ett kryss. Palace har ju inte vunnit i år ännu, så att det skit i 2-1. Sen Gyökeres där borta har gjort 101 nu, championship-matcher, det är rätt mycket. Det är mycket. Det är mycket. Huddersfield är klappkassa, så att det är en spik 2. Lite chansning. Det är en trippel till mig i veckan, Viktor Gyökeres. Det är mål 89, tror jag. Ja, sent. Alltså, det är mål i matchen, det var en riktigt stökig. Nej, det är ett bra spel, han gör målen, de gör inte så mycket mål, så att... Okej, jättebra. Sen Millwall sagt var, jag tror många går bort på Norwich fortfarande, men Millwall är superbra. Stabila, och inga mål. Ja, och ganska lite mål i matcherna. Nu var det 3 senaste eller någonting, men jag gillar dem. Det är liksom 1-0 eller 1-1, så att ett kryss kommer vi långt på. Svenska mål sen där i Rotterdam vi hade på linan. Just det, Viktor. Spikar igen med QPR. Inga konstigt alls. Sunderland, Kladaj, gänget där mot Stoke, också bra.
Du borde bara sagt de har chans på Sunderland har väl möjlighet här va och nå en playoffplats. Precis så. Det vore kul. Då är alla lag i och Millwall och Sunderland i den här miljardmatchen. Och Stoke glömmer man bort, de ligger som vanligt i så här ingenmansland. Ja. 9 poäng ner eller någonting och 15 upp så att Stoke kan vi glömma bort. Okay. Och sen så tycker jag vi ska Wigan tar de kör på för att klara sig och det kan de nog göra om de tar det. Championship, jag börjar följa Championship lite alltid så här i mars. Nu blir det kul. Ja, jättebra timing. Det här känns som en superkupong ju. Men sagt, vi får kolla lite på Elver och sånt. Och sen, som du sa, presskonferensen imorgon vid lunch. Just det. Angående Leicester särskilt tycker jag. Ja. Sen vet inte jag hur det ser ut i Arsenal. Jag antar att Partey startar till och med nu. Han kom in i paus igår. Och de behöver honom. Mm. Så han är bra. Då känns ettan helt, den är underbar. Med honom den är ju totalt slakt. Ja, men han kanske på ett större spel. Kanske ett kryss också. Gabi Jesus är igång och tränar här nu också. Jag såg han innan matchen där. Han kan sitta bänk här i helgen. Nej, det är kul för ligan. De kan verkligen ta ligan alltså. Det är väl, det är coolt. Stopp 15:59 och det går ju att rygga oss. Jag har ett spel, du har ett spel borta hos dob.1/ då. Stryktipset. Hur funkar det om man ryggar nu? Är det live då så att säga fram till ni lämnar in det så man behöver inte följa med då. Nej, inte alls. Nej. Vi pillar och så. Håller vi koll på presskonferenser och ser till att det blir 13 rätt bara. Ja, det ligger ändå för en skiss uppe nu så på en bild av vad man gör och sen får man ändra lite grann på det. Precis. Så gå in och rygga. Spelstopp 15:59 och Stryktipset är ju en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgräns 18 år och har man problem med sitt spelande så finns ju stödlinjen.se till hands. Ska vi ta en kort reklam? Det gör vi, Kalle. Du nickar. Vi säger så. Och när vi är tillbaka då ska vi ringa upp Jonas Svenningsson eftersom det är första mars. Ja, så är det. Vi ses snart. Alltså Aron Segerdans. Nu är det jackpot på Stryktipset. See you on Saturday. Jag tror att det är bra för svensk fotboll att ju fler heltidsanställda vi har det, förhoppningsvis desto bättre verksamhet får vi också på sikt. Vi brukar ju prata liksom och så gör de i Danmark, Belgien, Kroatien och man brukar Portugal, man brukar jämföra invånarantal och sådär. Men är det inte ibland jag ska inte säga farligt, men att det är konstigt att vi gör det, att vi inte, snarare att vi kan hitta vår egna identitet, hur vi kan få fram talanger, bara jämföra sig. Sverige har väl sin egen identitet och det är ju att vi ska fostra spelare genom breddfotbollen. Det är ju Sveriges identitet, om man ska hårdra det lite, tycker jag. Och jag tror ju att den gyllene åldern för teknikinlärning ligger mellan 8-12 år, the golden age, som man brukar prata om. Och där är det ju så att ganska tydligt och klart att vid 12 års ålder börjar komma in i förpubertet, du börjar få muskler på kroppen. Vad händer då? Jo, du blir stelare i kroppen och inlärningsprocessen rent tekniskt blir också längre. Och det innebär att med all respekt nu, förstår mig rätt, men med all respekt, men har man föräldratränare som inte är speciellt utbildade, som har 8-10-åringar, det är klart att de rullar ut några bollar och så kör man någon passningsövning som de har hittat på och sen så börjar man spela lite tvåmål. Då tappar du väldigt, väldigt mycket i en väldigt viktig ålder. Jag brukar jämföra med det här med skolan. Tänk om min son skulle gå i ettan och sen skulle han hoppa, eller ettan, men han hoppar över ettan och hoppar över tvåan och sen ska han börja läsa i trean. Det funkar ju inte. Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. Niklas Niemi har lämnat oss. Han hade andra uppdrag. Men med mig i studion har jag ju ålänningen Viktor Enberg. Och stockholmaren Myggan. Tjena. Spelgeniet. Ja. Och vi ska få lite ytterligare Smålandskoppling i studion. För det är ju nämligen som så. Vill du ta uttalet eller är du bättre än mig? Nej, jag kan inte. Kan du Myggan? Nej. Vi får ju en smålänning med oss här. För det är ju som sagt första tostan i mass. Och idag har vi därför bjudit in grundaren till hela Smålands inofficiella nationaldag. På Wikipedia går att läsa om hur det hela startade. Den 25 februari 2010 startades Facebook-sidan första tostan i mass av smålänningarna Jonas Svenningsson med syster som hört sin faste säga första mass på bred dialekt. Det gjorde inte jag. Det byggde vidare på detta och la till tostan. Traditionen att fira med marsipantårta
marsipantårta kom lite senare när de båda syskonen jobbade på Scandinavian Photo i Stockholm. Den 3 mars önskade Facebook-sidan glad första tostan i mass till sina följare och samma dag nådde de 500 följare. Usch vad det där var jobbigt att säga alltihopa och försöka imitera och ha dialekt. Men vi gör som så att vi säger grattis på nationaldagen och varmt välkommen till fotbollsmorgon, Jonas Svenningsson. Ja men, tack så mycket. Hur stor är den här dagen för dig? Alltså, det här började ju egentligen bara som ett trams mellan mig och min syster. Vi skickade sms till varandra att, vet vad det är för dag idag? Det är första torsdagen i mars. Och det var lite tävling om vem som kunde komma ihåg och skicka det där smset först. Till att ha blivit det här, där mina kompisar och släktingar i Småland skickar länkar och meddelanden om de mest konstiga traditioner som har skapats runt det här. Det är jättekonstigt att tänka sig, men så är det. Ja, men innan det här då, hur firade smålänningar den här dagen innan? Var det ingenting eller? Nej, jag tror inte att det var någonting. Jag har försökt att söka om någon någonsin har uppmärksammat det här. Det är ju lite så att egentligen så måste man ju ha tagit sig ifrån Småland för att inse det här. Därför att det är när man flyttar ifrån Småland som man får höra från andra hur man faktiskt pratar. När man bor i Småland så tänker man ju inte på det. Men när man kommer till Stockholm till exempel så, ja men hur säger du egentligen? Säger du första? Konstigt. Bäs, vad är det? Exakt. Ni glömmer äret där. En liten spaning. Men du, hur mycket av det här som jag läste upp då stämde då? Med alla datum och Scandinavian Photo och Wikipedia och allt det där. Avgörande. Det är ju skrämmande detaljerat. Det stämmer det mesta skulle jag säga. Mm. Jag kan ju säga det att vår redaktör som har skrivit ner det här du skrev upp är ju från Växjö. Så han har ju koll på grejerna. Han har koll på läget. Vi har en smålänning här som pratar lite roligt och har koll på den här dagen. Hur firar ni idag då? Idag har faktiskt P4 Stockholm varit här och levererat tårta. Marsipantårta. Det är fint. Så den ska vi smaska på här i eftermiddag. Men annars vet jag inte. Det är mycket tid går ju åt till att uppdatera Facebook-sidan med lite roliga saker och sådär. Så att vi får väl se om ni hittar någonting. Det är lite press att försöka bli på den här dagen, men så har det blivit. Är det bra drag i tråden eller? Är det bra tryck på sidan idag? Jag har faktiskt inte hunnit vara inne så jag vet inte. Vi får se. Ja. Se om ni får några nya medlemmar här under dagen då, när fotbollsmorgon uppmärksammar er. Din faster då, vad säger hon då som är lite av upphovskvinnan till uttrycket? Exakt, även hon tycker ju att det är roligt. Varje gång som jag postar saker så får man en sån där skratt-emoji, så att jag tror att hon uppskattar det här. Mm, jag förstår det. Hur många liksom så här, hur många inbjudningar brukar du få den här dagen? Nu är vi som uppmärksammar, men är det fullt upp den här tostan? Ja, men det brukar vara ganska, i slutet på februari så brukar det börja dyka upp förfrågningar om att man ska vara med på intervjuer och lite olika saker sådär. Jag brukar väl egentligen ducka för det mesta för att det blir så mycket, men i år så kör vi all in, så att då har det varit Dagens Industri och Ekot och och alla möjliga. Vad kul. Var i Småland är du ifrån då? Var bor du? Jag bor faktiskt i Huddinge i Stockholm, men jag kommer från Gnosjö. Där ser man. Gnosjö, Småland. Ja. Vad kan ni för fotbollsspelare från Gnosjö? Oj, kan du ge oss någon ledtråd? Oj. Va? 90-tal, Gais, Örgryte, Gais, landslaget. Örgryte. Alltså landslaget i någon landskamp kanske. Ja, det är svårt. Ja, den är lurig alltså. Morgan Nilsson heter han, han spelare. Svagt minne, men du är fotbollsintresserad eller? Måttligt, jag tittar gärna, men jag kan ju ingenting om spel. Vilket lag är du på? Är det Öster eller? Nej, Gnosjö IF. Ja, såklart. Vad har vi dem i för, vad har vi dem i för division då? Jag vet inte. Jag vet inte. Nej, men det är rätt. Man ska stödja sitt lokala lag. Men du, vad roligt då Jonas att du ville vara med oss denna morgon. Du har ju fullt upp den här dagen så vi ska släppa det. Vi firar här med lite marsipantårta och hoppas att du också gör det. Jajamän.
Ja. Tack för att jag fick vara med. Ja, men tack själv, så hörs vi om ett år då. Ja, det gör vi. Ja, ha det bra, hej. Hej då. Den här var god, den var, för övrigt. Ja, alltså, var, det är inte alltid de får träff, men den var riktigt, bra. Riktigt bra. Det är Kalle som har gått och lyxat till det här. Köpte Hornstull, så jag på här på. Om vi vill ge en shoutout. Ja, okej. Okay. Bagan. Ja, bullar och bröd. I Hornstull. Nej, Bagan i Hornstull då. Där kan man få tag på väldigt god... Det är min andra... Jag fick en på födelsedagen också. Ja, oh, såklart. Så det är min andra prinsessport i bilen. Blev det en orkatårta då, eller? Nej, det blev en prinsess... Ja, här. Ja, just exakt, det. Exakt. Jag tänkte att han... Den åt så. Ja, jag vet inte. Då var jag hemma lite och mörkade. Just. Ja, så var det. Just det, du jobbar inte på din födelsedag. Det gör ju inte jag heller. Och det har ju Fjäll haft väldigt roligt åt. Jag tycker det är livsnjuta. Det hade ju varit så nice om du hade haft någon så här... Jag vet inte, någon politisk titel. Eller något sånt jobb, du vet. Som du... Nej, men... Statsminister Myggan är här då. Han fyller år. Tänk om man skulle införa det. Det borde man ju införa. Jag vet inte vad jag sa. Jag kom på min förra arbetsplats, så var det att man, den dag man fyller 50, då behövde man inte jobba. Det stod ju liksom i anställningsavtalet. Alltså. Det tycker jag är snålt. Det är så här, halvdag. Ja, verkligen. Du går hem vid lunch varje år du fyller år. Svinbra. Svinbra. Samhället skulle liksom gynnas, tror jag. Liksom, folkhälsan skulle gynnas av det. Ja, det blir jag tror det. Det är en trevlig gest. Precis så. Och fyller man år på helg, då får man halvdag på fredag. Det är värdigt. Mm. Ja, mycket bra, Myggan. Vi ser om vi kan få... Vi jobbar inne. Genomslag på det. Vi ska alldeles strax ringa upp Jögga då. Jörgen Lennartsson. På tal om Småland. Och höra lite kring vad han tänker kring framtiden och så vidare. Men vill vi släppa Premier League och United vidare ändå? Ja. Du såg matchen. Ja. Jag ska fråga dig. Hur såg det ut egentligen? Hur var West Ham? Jag har ju West Ham här på kupongen. Alltså det var väl den första halvlek som var lite så här upp och ner. Jag menar, det var ju ändå ett B-betonat United med Maguire och Vigge. Mitt lås, så det, en första halvlek som, alltså det hade nästan kunnat bli målet varje håll. Jag skulle ändå säga att United kan skapa lite mer. Mm. Sen gör de ju ett tidigt i andra halvlek. Det är ett snyggt mål Ben Rama gör. Jag ska säga att jag såg inte i realtid, för det var något strul med alltså streamen via Play, så det blev svart. Och så kom den tillbaka och så var det mål. Men sen så, jag menar, han slängde ju in Casemiro i paus. Ja, det såg jag. Och sen så kom ju också Rashford in, och det förändrar ju allt. Och sen kliver ju Garnacho in, alltså... Alltså jag tycker att han nästan har pratat tillräckligt om honom. Han är 18 år. Ja. Alltså, Garnacho, han är 0-4. Ja. Alltså han... Alltså, nej, han är så snuskigt bra. Jag såg att Marcus Bringel ut en spider på honom. Sen på Twitter efteråt. De är lite nördiga och sådär. Men alltså... Hans, och nu är inte han spelar så mycket. Men alltså han är ju... Alltså, om man är längst ut på den här spider. Han jämför ju alltid med league average. Så är ju alltså... Han är, det är på så många olika... delar av spelet som han är verkligen längst ut på kanten, och då är man typ så här topp 1% i ligan, alltså bäst, alltså ja, jag vet inte, jag vet hur bra han kommer super, bli. Jag med. Det där är, han kommer bli superbra. Sen han har ju inte gjort någon A-landskamp, han har ju varit uttagen i argentinska landslaget, men där har vi den. Ja, här är den. Ja, det sticker ut. Vi ser ju skott, touches i boxen då, dribbles och alltså ja, alltså han är otrolig. Ja, det finns mycket bra unga spelare i United. Han skulle ju kunna välja Spanien. Fortfarande, han har ju inte, alltså han är ju aldrig bott i Argentina, han är ju född och uppvuxen i Madrid. Hans morsa är från Argentina. Saknar de här Robins listor, men mina listor skulle jag ta in det där med. Nu räcker det med det här, född och sådär. Jag tycker det är, ja, men det är så icke-fråga, sluta med det. Nu tar du får bestämma när du är 10. Ja, men lite så. Det så, jag kan inte läsa om det. Åh, vad trist det är. Bosnien, min morsa och irländska och sådär liksom. Det är jobbigt att de inte ska... Men vi kan efter Spider och bra spelare. Får vi se vilken landslag han väljer, borde bli Argentina, va? Alltså, det är ju valt. Han har ju varit uttagen i truppen inför VM. Men det var snack om att han kunde få åka med till VM ju. Ja, men det var ju när... Sönder. Exakt, jag kommer inte ihåg vem det var. Men då fick väl Korea hans plats, tror jag. Just det. Ja. Men alltså, han har ju varit uttagen i matcherna inför VM. Ja. Men han har ju bara inte fått hoppa in. Nej. Så alltså, han spelar ju för Argentina. Nej, men de tappar inte honom. Han är för bra för det. Nej. Men ändå, jag hade faktiskt inte koll på det. Att han är ju född och uppvuxen i Spanien. Började typ i Getafe, sen Atletico. Och sen var det liksom, alltså han har ju verkligen varit supertalang genom hela sitt led. Han har ju inte slagit igenom, nu är han ju bara 18 år, så det har ju bara gått så här för honom. Så det var ju Real och Dortmund ville ha honom, men han valde United för att Ronaldo är en stor idol. Alltså det är verkligen, det var därför. Ja. Och nu är han borta, men det är ju väl rätt bra att få jobba med Marcus Rashford. Det är väl lilla problematiken där ändå, bara att de trivs i samma position. Mm. Men det går ju att lösa. Ja, men det är ju perfekt ju. Och dessutom, jag menar, om du är 18 år, du ska inte vara... ha det på dig att du ska vara ordinarie och kliva in och leverera. Att man, det är ju ett problem i klubben då om man ska börja förlita sig på en 18-åring. Mm. Alltså,
Ja, men jag håller med. Hur ska jag gå åt helvete för United? Jag hoppas på den här försäljningen. Men det gör det ju inte nu. Nej, men försäljningen där. Ja. Någon form av sån här hybris igen. Någon Chelsea-köp. Verkar ju som att de... Nu mullrar alltså. Nu kommer det bråka av. Det blir väl Harry Kane här i sommar. Och sen, 100%. Kvadruppen nästa år. Det tror jag alltså. Nej, men Harry Kane tyvärr. Den är så tydlig. Den är klar. Ja. Allting. Den är Weghorst otroligt klar. In med Kane. Ja. Då lämnar vi den engelska fotbollen och så tar vi oss till, vet inte om han är i Småland, det är han säkerligen inte. Men vi har att göra med en otroligt erfaren fotbollstränare med ett otroligt CV. Han har varit i Växjö Norra IF, Vederslöv Denningslanda, Östers IF U20, Helsingborgs IF, BK Häcken, Stabäck, Elfsborg där han vann SM-guld, IFK Göteborg, Lilleström och även U21 förbundskapten. Vilket CV! Och vi säger god morgon och varmt välkommen till Jörgen Lennartsson. God morgon gubbar! Hur är ni vakna så här tidigt? Jag är imponerad. Vi drar igång vid 7, vet du. Varje vardag så sitter vi här och pratar det bästa som finns, nämligen fotboll. Och jag är säker på att du gärna hade velat vara med också, för det finns väl inget bättre än fotboll? Nej, det jag måste lyfta på hatten till ert fotbollsengagemang och den passionen som ni har för denna sport och alla program som ni kommer på ett efter ett här, och det är väldigt bra. Quiz Aleta brukar jag kolla på med sonen faktiskt, det är hans favoritprogram. Ja, men vad kul att höra. Hur vad ser du där? Får börja med att skicka en gratulation där till gubbarna i det segrande laget med Henriksson i spetsen. De är starka, väldigt starka. Ja, nej men de vann ju inte. Nej, de torskade i finalen, Henriksson och Noah. Gjorde de? Ja, nej. De gjorde det. Nu spoilar vi, men du får ta del av det efterhand. Men det var ett otroligt final, men de torskade. Föll på mållinjen. Jag såg aldrig finalen, men jag var helt säker på att de skulle vinna eftersom Rickard har aldrig svarat fel på den här frågan, tror jag. Nej. Inte. Så att, nej. Nej, det är otrolig nivå. Kanske vi ska bjuda in... Ja, du får, Jörgen, hur har du stått med grabben i Quizaleta? Ja, alltså det beror ju på lite vad det är för generationsfrågor. När vi kommer till de här... frågan om Gustafes och Villareals vänsterbacks skonummer, då ligger jag dåligt. Ja. Mm. Men däremot när det kommer bilder på Nisse Lidholm och Rummenigge och de som är med och tävlar, bommar på det, då hade jag nog kunnat vara med och tävla lite. Mm. Ja, men det är därför, det är bra att köra med grabben då, för jag kan tänka mig att han är lite bättre på nutid då, och vad som händer i fotbollseuropa just nu. Det har han jävligt koll på. Jag är kanske lite bättre på historien. Men det är kul program. Bra idé. Vad roligt att höra. Men det var dåligt att jag bommade på det att Rickard inte vann. Jag är helt säker på att han vann. Men nej. Det var inte då. Nej, men du till och med du sket i finalen, för du var säker på hur du skulle sluta. Det var helt givet. Ja. Mm. Nej, det blev faktiskt inte så. De var väldigt besvikna, men de får ta revansch nästa år. Quizaleta som du går och ser borta på Dobb TV. Men du, vi måste börja med första torsdagen i maj. Hur firar du det? Mars. Igen. Grattis. Ja, första torsdagen i mars. Den kan man inte bomma. Jag brukar alltid få ett sms på morgonen direkt utav Elo Mattsson. Som är väldigt bra på att komma ihåg sådana här saker som tycker om att träcka smålänningar lite. Ja. Så att den är ganska klar. Det finns väl ingen viss rutin på det hur man firar den, men en... hade ni en prinsesstårta där med grön marsipan och röd ros, så är det en stark tradition. Så den ligger bra till, att det kan bli en sån kanske framåt eftermiddagen här. Så det kan bli det kanske. Ja, men det tycker jag du ska unna dig. Om vi går över till fotbollen då. Lite drygt ett år sedan du lämnade Helsingborgs IF. Vad befinner du dig nu i livet och i tränarkarriären? Vad är dina uppgifter idag så att säga? Mm. Det är faktiskt en bra frågeställning. Jag bestämde mig när jag slutade i HF att jag skulle ta det lite lugnt ett tag, ha lite gött, fundera lite på vad ska jag vidare i livet. Jag har varit tränare i 33 år och det finns väl lite olika uppslag. Jag har medvetet valt att inte hoppa på något uppdrag det här året, utan har väl tänkt mig att göra lite olika saker. Jag har väl rest ganska så mycket, varit mycket i att i England ett par runder, varit väldigt mycket i Danmark, varit i Norge en hel del, sett mycket fotboll i Sverige. Precis kommit hem från Marbella 14 dagar, jag var nere och kollade på, vad blev det till slut, 13 fighter var det väl på
på knappt 2 veckor. Träffa mycket fotbollsfolk, köta fotboll, kolla på träningar, lite sånt. Så att det har varit bra. Jag har träffat mycket folk som man kanske inte vanligtvis hinner att träffa. Så det har blivit några luncher på Avenyn under det här sista halvåret med olika trevliga människor, inte bara fotbollsfolk utan allmänt gamla polare och mycket tränare från andra sporter och så vidare. Kollade på handbolls-VM, tror jag inte jag bommade en enda match, gillar handboll mycket. Kollat på en hel del hockey och sen blev det ju såklart en hel del fotboll på tv då med Premier League mestadels kan man säga. Läst lite böcker, sett lite filmer, umgåtts med familjen. Följt sonens framfart lite på, han har gått åt Villaberg nu och spelar där och följt han lite där och ja, lite sånt. Haft ett gött liv helt enkelt. Det låter ju helt fantastiskt faktiskt det här, det senaste året då, med så mycket fotboll men även annat gött då. Men du, hur känner du kring att återvända då till fotbollen, alltså när jag tänker kring en tränarkarriär, är det fortfarande ambitionen? Ja, det är väl en av de olika tänkbara varianterna. Jag känner väl kanske att jag ska hoppa på ett nytt lag igen nu då, så känner jag väl att det är, ska vi säga, själva uppdraget och karaktären och profilen och projektet i sig vad det gäller föreningens kanske tankar och idéer lite mer långsiktigt är väl kanske det mest viktiga om det ska vara det. Har väl haft en del diskussioner både i Danmark och Norge framförallt som väl kanske kan leda till något spännande här under sommaren. Vi får se hur det landar. Så det kan absolut bli ett nytt lag. Det kan också bli någon roll inom fotbollen i något annat uppdrag än tränare. Jag har som sagt varit i 33 år och kan tänka mig att jobba med fotboll fast i en annan roll än tränare också. Jag har haft en hel del föreläsningar i näringslivet också med ledarskap och teambildning, kommunikation och sådana saker. Tycker det är ganska kul. Förut körde jag igång den här podden Coach Meet Coach. Jag träffade andra ledare inom både näringsliv och idrott och snackade med dem. Och det är väl inte helt omöjligt att jag kör igång och kör någon kanske 10 program under våren med den. Och sen så sagt, sen kan man inte välja helt själv heller vad man vill göra, utan det är ju vad som dyker upp då. Men det är klart att träna ett nytt lag finns ju såklart självklart med på agendan som ett möjligt scenario för framtiden. Men jag är ganska relaxed över det. Det brukar alltid ordna sig, så får vi se vad vi landar i. Jag har ingen stress över det just nu i alla fall. Du sa ju det att du valde att ha det gött nu den här perioden som du beskrev. Har du tackat nej till många förfrågningar? Många ska man inte kalla det. Men jag har haft en del dialoger och sen vet man aldrig hur nära det är och så vidare. Men det har funnits en del som har varit på banan och sådär, men det har inte varit något som har landat i att det här ska vi göra, utan jag har valt att försöka utnyttja den här tiden på bästa sätt och göra någonting annat än att kasta sig in i ett nytt fotbollslag direkt så. Men du Jörgen, du som följer fotbollen dels här i Sverige men även utanför landets gränser. Jag skulle vilja höra lite din syn på var du tycker att Sverige befinner sig. Vi har ju haft en liten oro här att vi har börjat sladda. Dels ser vi på vårt landslag då, som inte var i det senaste mästerskapet och har gjort lite sämre resultat. Vi kan se det på spelare ute i Europa som får mindre speltid. Och vi ser våra grannländer som Danmark och Norge sälja unga talanger för väldigt dyra pengar. Och att vi har hamnat efter där. Vad tycker du att svensk fotboll står sig idag 2023? Delar oron? Ja, väldigt bra frågeställning. Oro tycker jag kanske inte är rätt med mitt favoritord precis så, utan man måste se att det är utmaningar och så vidare som man måste göra. Fotbollsmässigt så är ekonomi en väldigt avgörande faktor i elitidrott och vi är efter Danmark väldigt mycket på ekonomi och nu har norrmännen fått fart igen på hjulen där och satsar mycket pengar. Och vi kan ta som ett exempel Blåvitt värva Elias Hagen då för 6-7 millar och man tycker att det är en jättestor satsning då, man värvar spelare för 6-7 miljoner. Nordsjälland köpte en junior från Stabäck för 4 miljoner till sitt juniorlag.
Och det var bara liksom en talang som de tog in så där 4 mille rakt upp och ner bara så. Molde köpte en för 40 miljoner, Bodeglimt har köpt för 35, Viking har köpt för 10-12 miljoner och så vidare och så vidare. Där är vi efter, för att tala om då, nu har Brunby fått en ny ägare, kan köpa spelare. Klubbar i Sverige är intresserade av en spelare, så kommer Brunby lassa upp 25 miljoner så har de inte en chans. Vi har en ekonomisk utmaning där vi ligger efter de länderna, tyvärr. Där måste vi liksom, vi måste vara med på banan ekonomiskt, annars är det nästintill omöjligt. När då det är sagt sen så måste vi då ju såklart göra vår del av den sportsliga verksamheten på det bästa sättet. Och där tycker jag att vi ligger på en hög nivå vad det gäller spelutbildning. Många svenska klubbar idag jobbar bra med spelutbildning. Vi har staber och tränare idag som i Allsvenskan jobbar på ett bra sätt. Jag skulle nog säga att den största utmaningen idag och den största förbättringspotentialen i svensk fotboll idag, det ligger på det översta planet. Det ligger på styrelsenivå, det ligger på beslutsfattning, det ligger på kompetens och kunnande och långsiktighet och strategier på de allra översta organen i klubbarna, att de beslutar på ett sätt som gör att det finns en sportslig förutsättning att lyckas. Där har vi några goda exempel. Häcken kan vi lyfta fram, en klubb som jobbar väldigt bra med, där hela klubben hänger ihop från styrelse hela vägen ner till spelarna. Jag tycker att Djurgården har gjort ett väldigt bra jobb nu då med Bosse, Henke, Kim och Toll exempelvis, så där de får gnugga på ett bra sätt. Men sen finns det också några skrämmande exempel där jag tycker att de människorna som jobbar över sportchef och tränare verkligen får se sig i spegeln om vilket jobb de har gjort för att ge de sportsliga förutsättningarna för sin klubb på bästa möjliga mål. Och där finns det för mycket. Man hoppar mellan olika filosofier, man kastar sig mellan kommunist och moderat, om man kallar sig så då, inom fotbollsfilosofi och ledarskapsfilosofi. Det blir mycket populism, det blir mycket kortsiktiga lösningar och det blir aldrig bra i längden på det sättet. Så där finns det mycket att göra, så att där tror jag det finns mest att göra. Sen är det inte helt tryggt heller med den segregationen som man känner lite grann finns nu då inom förbund och SEF och distrikt och så vidare, att det finns så mycket olika åsikter om exempelvis vem ska bli ordförande i Svenska fotbollsförbundet. Man tycker väldigt olika, det är inte liksom att det är två likadana kandidater som fightas, utan det är väldigt, väldigt olika profiler på dem, som någon tycker sig och någon tycker så, och distrikten drar åt sitt håll, elitklubbarna drar åt sitt håll, landslagsverksamheten på förbundet kan man säkert synkronisera saker och ting bättre, det känns inte 100% synkroniserat mellan de olika delarna där. Så där finns det säkert väldigt mycket att göra. Så absolut har svensk fotboll en utmaning. Men fotbollen kommer alltid tillbaka någon gång när det är motgång, kan man säga. Och det brukar alltid, fotbollen är så stark så att efter nedgång så brukar det alltid komma en uppgång igen. Oavsett om vi pratar klubb och landslag och sådär. Så att landslaget är jag inte jätteorolig för. Peter och Janne, de gör så bra jobb de kan med de befintliga spelarna som finns. Där handlar det mer om att spelarna måste få roller i sina klubbar där de utvecklas och får självförtroende, kommer till landslaget med hög nivå. Annars är det inte lätt för Jan och Peter att trolla med spelare som allihopa sitter på bänken i sina klubblag. Det är nästan omöjligt. Så där får vi hoppas att spelarna spelar i sådana klubbar där de får utvecklas och inte bara hamna på bänken. Det var väldigt långt svar på den frågan. Ja, men det var ett bra svar. Det märks att du har en tydlig bild vad du tycker och tänker. Om vi ska hålla oss då till vår kära allsvenska som vi håller så högt trots att det finns utmaningar och saker att jobba på då. Vad tänker du inför 2023? Vilka lag, vi har redan frågat tidigare Adil Kisil som gästade oss. Vilka lag tror du kommer göra upp om det? Alltså Malmö är i form av sin finansiella styrka alltid favoriter varje år. Åtminstone de närmaste åren ytterligare. Jag såg Malmö mot Vålerengen nere på Marbella och de var duktiga där, de imponerade. Jag tror att Henrik där har en del bra idéer som jag tror passar i Malmö. Jag tror att det är en styrka också för Malmö att de har fått tillbaks Daniel i den nygamla rollen som sportchef. Det tror jag är bra för Malmö.
Ola Toivonen ska in och hjälpa honom där nu. Det tror jag kan bli bra över tid. Och Malmö kan ju då köpa in de spelarna som är på den hyllan som kanske många andra klubbar inte kan. En triangel där på mittfältet med Hugo Larsson, De La Peña och AC blir ju spännande att följa. Vi får se hur mycket kräm det finns kvar att klämma ut ur AC, för att han är en väldigt viktig kugge för Malmö, men han är ju inte på väg mot sina bästa år som spelare, utan snarare på väg lite down, men fortfarande väldigt, väldigt skicklig spelare. Så att Malmö tror jag på, fått in en bra ny kanadensisk mittback och en brasiliansk vänsterback där som kompletterar övriga truppen med. De har en väldigt stor bredd Malmö, så att Malmö är såklart favoriter. Djurgården också bra, gjort bra värvningar, har lugn och ro, bra människor, bra kompetens, jobbar bra, har vinnande kultur i sitt omklädningsrum, bra karaktärer, Mange, Danielsson och så vidare där som driver på och som kan också ställa krav på laget när de kanske, så att de kan vinna de här matcherna med 1-0 eller 2-1 när de inte spelar som allra bäst. De kommer vara där uppe. Häcken gör det bra också. Utmaning för Häcken blir ju hur de klarar av dubbelspelet här i sommar när de ska ut i Champions League. Hur mycket fokus kommer spelarna, klubben, ledarna lägga på Champions League och hur många poängtapp blir det i Allsvenskan under den här perioden. Men Högmo och Martin Eriksson gör ett väldigt bra jobb. Häcken kommer vara med där. Sen väntar man ju lite grann på Bayern också då. Väldigt duktig tränare tycker jag Bayern har. Duktig sportchef Jeppe. Tappat en hel del spelare. Ibland funderar man lite på Hammarby när de rekryterar. Om de värvar spelare för att de ska sälja dem eller om de värvar spelare för att de ska vinna. Det där kan stå emot varandra lite. Men Hammarby har ju de sakerna som krävs för att kunna vara med och slåss om ett guld också. Hur mycket påverkas Hammarby utav de dåliga gräsplanerna på höstarna, på våren, på konstgräs eller andra problem, då vinner Hammarby de flesta matcherna, speciellt på hemmaplan, spelar bra fotboll, har ett bra lag, men har ju de sista åren tappat en hel del poäng på höstarna, framförallt när det blir lite tyngre gräsplaner. Jag hoppas att de kan lösa det också, för jag tycker att Hammarby jobbar på ett bra sätt också. Som jag sa, har väldigt duktig tränare och många skickliga spelare. Så det blir spännande att följa Bayern, de borde kunna vara med där uppe också. Mm. Men det borde vara dags snart att de skulle utmana sista vägen där. Det är väl de klubbarna som jag tycker känns som de mest aktuella för att fightas i toppen. AIK har jag dålig koll på. Det händer mycket saker i AIK som inte är man riktigt har koll på och förstår alltid. Så att vi får se Gnaget. De har egentligen inte möjlighet att ha en uppfattning om. Men nu var det ett ganska långt och diplomatiskt svar. Så om du får frågan, du måste säga ett lag. Du får bara säga ett ord. Namnet på laget. Vem vinner Allsvenskan? Ja, då säger jag Malmö. Ja. Mm. Spännande. Ja, det blir kul att se Henrik Rydström i den miljön och med de ekonomiska musklerna. Du Jörgen, det var ju otroligt kul att ha dig med denna morgon. Och jag hoppas att du får som sagt en marsipantårta här under dagen. Så att du kan fira den här stora dagen för er smålänningar. Absolut, det ska vi lösa. Så får vi återkomma under säsongen. Det är ju också idag här, så det får man inte just heller bomma. Nej, den får man inte bomma. Det är mycket fotboll och mycket idrott hemma hos familjen Lennarsson, kan jag tänka mig på tv. Ja, absolut. Ja, helt rätt, helt rätt. Vad bra. Stort tack för att du ville vara med och så får vi höras framöver. Hoppas att vi får se dig vid en tränarbänk alldeles snart. Tack så mycket. Ha det gött, gubbar. Ha det fint, Jörgen. Tjej, kom in där också. Ja, jajamän. Ha åt förstärkning. Hej. Bra, hej. Ciao. Hej. Jossan! Tjena. Tja. Hur är läget? Det är bra. Ja. Jag glömmer alltid bort hur varmt det är i den här studion. Ja, jag sätter på mig liksom yllelamp. Du kan inte ha på en sån där tröja. Nej, jag vet. Det blev så. Ja. Ja. Bra. Vi pratar fotboll här som du vet. Ja, ja. Vad trevligt. Ja, väldigt trevligt. Ja. Och vi ska ju ringa upp två kompisar till dig. Ja. Du gjorde ett London-gräv den här veckan. Vadå? Ett London-gräv. Ja, exakt. Mm. Nej, men det blir en fantastisk halvtimme, tänker jag. Mm. Det blir helt underbart. Ja. Vi ska, lite olika nivåer är de ju på. Ja, får vi ska ringa. En som huserar i Korpen och en som huserar i högsta ligan då. Mm.
Och det ska bli kul att höra vad de säger. Men annars så var det ju glatt i London igår också eftersom alltså, Arsenal vann. Alltså vilken fantastisk match. Ja. Saka är din favorit. Ja, han är ju det. Mm. Still. Nej, det var ju underbart att se. Ja. Det flöt ju på. Det är ju sådär man vill se dem spela. Mm. Sen var det ju vart ligger Everton där, plats 18 eller något. Så de ska ju absolut vinna. Mm. Men det var ändå kul att se en fin, härlig fotbollsmatch. Ja, nej, verkligen. De körde över dem fullständigt. Men vi ska väl göra som så. Du, vår första gäst då, som heter Felicia Sameland. Sameland, vilket härligt efternamn. Det är ju en AIK-vän från början. Ja. Vi lärt känna varandra på AIK-matcher liksom. Mm. Och sen så var jag i London i 2 veckor och hon har flyttat dit. Och då, nu när hon bor där så har hon bland annat då börjat spela Körpen. Ja. Och det är ju kul att höra om det. För det lät, hon sa det som hastigast och det lät så otroligt kul och lite skillnad från Sverige. Så att man måste ju ringa upp henne och grotta det där. Engelska Korpen alltså. Engelska, men alltså, Engelska Korp, när man säger Korpen där, är det samma sak som Sunday League Football? Nej, det tror jag inte. Vänta, vadå? Vadå? Alltså, nej, det finns ju något League Football. Sunday League, det är ju... ofta kommer upp klipp alltså, där det ser ut. Amatör, ett stökigt, liksom. Det ser lite korpaktigt ut. Ja. Vi får väl höra med Felicia. Jag kan gissa att det är att Sunday League också är bara ett talesätt för... Är du med? Okej, okay, jag fattar. Men jag vet inte, vi får se. Ja. Experten sitter här. För så här är det då. Precis som Jossa var inne på då, så flyttade ju då Felicia till London i november. Mm. Har tydligen kämpat lite för att ta sig in i den nya miljön. Inte allt för många vänner i stan. Nej. Och med sin kille då, som är borta under dagarna på jobb, så har hon ju då hittat sin räddning i korpfotbollen. Och med mycket energi och passion. Och jag har ju ett stort intresse för fotbollen. Ja, det ser vi på den vackra tröjan hon äntrar henne. Ja, jag blir väldigt glad såklart. Men det är en sak hon inte riktigt förstår sig på. Fotbollen har ju tagit till sig. Men det är tydligen tunnelbanesystemet. Så att, är det som så att nu har ni en bild på den här också. Kanske inte alltid går runt i AIK-tröja. Nej. Även om vi tycker att det vore fint om det vore så. Men ser man Felicia här så kan man ju försöka komma dit med en liten karta och hjälp henne. Systemet. Ja, säg god morgon och varmt välkommen till Fotbollsmorgon, Felicia Sameland. Där bröts det direkt. Vi får ringa upp på nytt. Knackig uppkoppling borta i London. Ja, men jag har typ fått för mig att hon inte är i London just nu, men jag kan ha fel. Jag har fått för mig att hon typ är i Egypten, men det kanske är helt ute och cyklar. Då får vi se var hon befinner sig. Ja. Innan i Egypten är kanske sämre. Ja, men nu. Nu sa jag. Jag sa precis det. Är du i London? Eller varför har jag fått för mig att du är i Egypten? Jag är i Egypten. Ja, du är i Egypten. Det är inte världens bästa wifi här, det kan jag inte säga. Nej, men vi gör ett försök. Är det bortamatch med korplaget eller? Exakt. Vad gör du i Egypten? Japp. Ja, härligt. Faktiskt bara semester. Ja, underbart. All inclusive. Ja, fantastiskt. Dröm. När åker du hem då? Det berömda bandet. Ja. Här är det. Där är det. Oj, oj, oj. Men så kul att du... Men vanligtvis då så huserar du ju i London. Och hur är livet där då? Du har varit där sedan i november. Ja, i början var det ganska mörkt. Det kan jag säga. Nej, men det var ganska svårt. Det var som att jag bara släpptes i vår lägenhet och bara... Nu ska du skaffa ett liv här. Mm. Men sen så tänkte jag att jag gillar ju att spela fotboll. Så att, då började jag googla Korpen fotboll i London. Men hur fan gör man det, tänkte jag då. Mm. För det kom inte upp så mycket. Och alla hemsidor var från tidigt 90-tal, det kan jag säga. Så jag skrev faktiskt en sån här svenskar i London på Facebook. Och då var en annan svensk tjej som skrev att hon också söker lag. Så att, tillsammans med henne så gjorde vi en stor research och hittade lite olika variationer på lag. Jag har förstått nu när jag har kollat runt att det är lite olika. Jag hörde att ni pratade om det här Sunday League fotboll. Mm, precis. Det är ju på söndagar i Hyde Park, vad jag förstått det som. Och då tar man med sig egna fotbollsmål, så ihopfällbara. Så ses man bara och sen så lirar man. Dit har inte kommit än. Nej. Men annars så är något som heter Power League fotboll. Det är lite mer så här organiserad typ Korpen, fast man inte kör i lag. Så vi har inte riktigt hittat det här riktiga Korpen. Men det är ju som jag sa det till Josefin också, att ena klubben som vi var på, då är det som typ 15 olika fotbollsplaner bredvid varandra med nät runt om och bollplank. Och sen så då när man kommer in i klubbhuset, för jag tänkte så här, först det är liksom i mitten av ingenstans. Man har ingen aning om vart man går. Man går där med Google Maps-kartan bara.
Men så kommer man in i en helt nybyggd typ klubbstuga. Där hade de serverade stark sprit, det var öl, de sände Real Madrid Liverpool. Och det var riktigt härlig stämning. Men vi var lite sena så vi hann inte riktigt njuta av den där biten. Men sen så hittade vi någon som typ gav oss en boll. Men hur är det alltså? Är det... Är ni med? Ja, vi är med. Ja. Vi är med. Men i ditt, det fanns lite olika korpen där som du nämnde. Men när du spelar, är det, hur är åldrarna? Är det liksom strukturerat upp eller är det liksom mellan himmel och jord i åldrar? Är det barn och vuxna eller är det liksom... Hur ser det ut i den strukturen? Det är mellan himmel och jord. Men det, det är typ mellan, jag skulle säga att det är typ så här, tidig tonår upp till när, alltså hur, det, kan man, det finns nog ingen limit till hur gammal man kan vara. Mm. Men det är ju så, jag kom ju där med min gamla så här, Grödinge SK utstyrsel. Mm. Och så förstod jag att folk där spelar ju liksom i träningstights och sneakers. Så då tänkte jag, oj, vad är det för nivå? Och den var ju, det var inte jättehög nivå. Och då är inte jag på en hög nivå. Men, vad har du spelat tidigare då? Grödinge då? Som högst, ja, vi startade ett lag i Grödinge som... Där tappade vi Felicia. Kommer säkert komma tillbaka. Ja. Se om det bröt samtalet eller om det bara... Det är lite knackelina från Egypten. Ja. All inclusive. För mig som har dålig korv var det bara Grödinge. Ja, ingen aning. Ja, då tittar ni på mig här. Jag vet inte. Nej. Jag har ingen aning. Tänkte det var här i stan. Ja, men det, borde, det är en Stockholmsklubb. Va? Nu avslöjar vi oss för att Felicia är väl från Stockholm. Va? Så det borde ju vara någonstans här i Stockholm. Ja, men man känner liksom inte... Nej, jag har aldrig mött... Det kan inte vara ett jätteframgångsrikt lag där. För jag har aldrig mött dem i några klubbar. Myggan. Ålänningen googlar här. Ja, vad bra. Ja, bra. Och snart svar på det innan vi gör bort oss allt för mycket. Ja. Ja, jag vet inte. Nu har du Felicia. Förlåt. Nej, det är ingen fara. Det kan vara så här ibland. Nej, men jag har spelat i Rönninge Salem, men jag vet inte om det kom fram. Ja, men då så. Damlaget. Ja, just det, just det. Mm. Men då har du ju ändå spelat en del fotboll. Men hur skulle du liksom uppleva att, vi vet ju att damligan växer ju något oerhört borta i England. Men hur är, om man tittar lite längre ner, hur är intresset kring damfotboll och hur många utövare skulle du uppfatta det som att det finns? Ett stort intresse för damfotbollen? Nej, det bröts där igen, va? Åh, nej. Ja. Ja, nej, men då får vi tacka Felicia. Återkomma till henne står där. Ja, vi får återkomma när wifi att, är... Ja, men kanske London wifi kan täcka upp. London wifi i Egypten kan vi inte lita på, helt enkelt. Ja, nu är hon där. Titta. Är hon där. Ska vi se om vi får se henne. Yes! Nu. Landningspausen bara, det är perfekt. Nu kör vi igen, innan du ger dig ut i poolen då. Men jag vet inte om du hörde min fråga, men hur skulle du uppleva att, är det många tjejer som spelar fotboll? Nej, det skulle jag inte säga. Nej. Av de här 15 fotbollsplanerna så hade vi en av dem. Va? Och som är... det är ganska svårt. Ja, och det som vi hittar är bara 2 gånger i veckan i vårat område. Sen så kan man liksom åka 1,5 timme bort, har jag hört vissa säga. Det här är liksom i runt där vi bor. Men som sagt, det är ganska bra fotbollsplaner. Eller det är ganska hård konstgräs. Okej. Okay. Ganska dålig, men bättre än Tele 2 skulle jag säga. Ja. Det är det bästa. Men nu har de nyttiga syftet. Men hur följer du fotbollen utöver att du spelar en dag? Hänger du med i Premier League och hänger du med i damligan? Inte så mycket i damligan. Hejar ju annars på Liverpool. Har inte varit och kikat på dem någonting. Men vi var och kollade på Queen's Park Rangers mot Luton. Ja. En sisådär match. Men vi var där i alla fall. Vi tänkte att vi ska hitta ett lag nu som vi ska gå och kolla på. För min sambo är också rågnagare. Ja. Men vi är inte där än. Nej. Men om 2 veckor ska vi gå på Brentford. Vad är det? Leicester? Leicester, ja. Mm. Leicester, ja. Ja. Så nej, men vi får se. Men annars så är det väl, ja, vi kollar på lite allt möjligt. Mm. Har vi något lagförslag här, Millwall, annars va? Ja, vänta, vad är man skinnaget i London? Ja. Ingen aning.
Det är det. Jag är dålig på London. Vi har tänkt på Millwall, men... Ja, dit måste ni gå. Det är ju Kenny Pavis klubb. Så att, det är ju en bra koppling. Det är en bra koppling. Kör Millwall. Att, ja. Den tycker jag. Och de kan ju vara precis på väg upp här. Det kan ju bli playoff upp till Premier League. Och de har ju... Bayern Husky som är emot. Just det. De kör ju Husky. Ja, just det. Men det, det får vi acceptera. Men det är en fantastisk plats att bo på om man gillar fotboll. Ja. Alltså England är ju England liksom. Ja, faktiskt. Så att du har ju lite att välja på. Vi får se vad det blir då. Mm. Exakt. Det är spännande. Ja, verkligen. Men vad kul, Felisa. Vi ska ju ringa upp Stina Blackstenius här alldeles strax. Det här var ju du och jag att titta på Emirates när vi var i London. Ja. Får se om hon kanske, ja, precis. Kanske hon dyker upp här på någon korpmatch. Exakt. Får ni förstärkning. Ja, men tack så jättemycket. Kul att du ville vara med och njut av din tid nere i Egypten och även i London såklart. Det ska jag. Ha det så bra. Tack så mycket. Hej då, vi ses. Hej då. Hej. Det är intressant det där med att hitta ett lag alltså, i vuxen ålder. Mm. Det var ju Johan Orenius på Offside gjorde ett reportage för ett massa år sedan. Han skulle hitta ett lag, internationellt lag i vuxen ålder. Så valde han ju Freiburg i Tyskland. Så då åkte han ju ner där och hängde med tränaren och sportchefen och försökte ta till sig. Alltså som vuxen. Men det lyckades tuff, inte. Alltså, det är ett sjukt bra reportage. Tips för den som vill läsa. Men ja. Ja, men Freiburg är liksom ett bra shout också, men i London känns det som att det är så mycket stora klubbar. Det kanske därför hittar de mindre klubb i Europa. Ja, men det är lite skärmigt. Det är inte lika så man kan komma närmare. Ja, men och inte lika dyrt heller, de här stora jättarna. Jag tänker vända till då, AFC Wimbledon. Det är kul då. Kanske. Ja, det är League One, va? Alltså Wimbledon blev ju MK Dons, och då så startar ju de upp. Jaha, just det. Nytt värde igen. Så de behöver hur långt upp har de kommit nu? Jag tror det är bottenlag League One i år, tror jag. Jag tror det. Okay, yes. Men det kan vara kul att stödja dem. Ja. Vi tar oss vidare. Nu ringde vi ju inte till London, då, utan vi ringde faktiskt i Egypten. Vi trodde att det var London. Ja, men det här är nog London. Med sina 27 jordsnurr så har ju Stina Blackstenius redan gjort stort avtryck både i klubblag och landslag. Hon har spelat för Linköpings FC, Montpellier, BK Häcken och sedan drygt ett år tillbaka då, så är hon i en av de absolut mäktigaste klubbarna som vi har där ute, nämligen Arsenal. Och på landslagsnivå så har ju Stina varit en viktig del av det svenska damlandslaget och bidragit till flera viktiga segrar i OS, VM och EM. Och så väntar ju då såklart ett VM här i sommar. Och hon är ju en skyttedrottning som vi verkligen behöver här i sommar om vi ska få om vi ska kunna gå hela vägen. Vi säger god morgon och varmt välkommen till Stina Blackstenius. God morgon och tack. Ja, du, när jag läser upp den här presentationen med alla klubbar och dina landslagsmeriter, vad känner du när jag lyfter fram det här? Nej, men det är kul att höra. Det är sällan man reflekterar över det på det sättet. Ja. Och faktiskt titta tillbaka till för några år sedan eller vad man faktiskt har fått vara med om. Och så här. Så det var kul att höra. Och finns ju fortfarande väldigt många år kvar förhoppningsvis om du håller dig skadefri. Så det har ju mycket kvar att åstadkomma. Ja, nej, men det hoppas jag verkligen. Man börjar känna sig lite äldre nu, men man har ju som du säger fortfarande många år kvar om det i bästa fall. Men vi måste ju bara säga det också att Arsenal själva titulerar ju dig också som en av världens bästa mittanfallare. Mm. Och det är ju helt otrolig titel att få med sig. Alltså du har ju verkligen varit grym och du är envis och du är väldigt rolig att titta på när du spelar. Ja, men vad kul att höra. Sen är det svårt att se sig själv vara på den, kunna ta emot den titeln i och med den hårda konkurrens som finns i Europa och ja, så det är en typ konkurrens där ute. Men du, vi pratade med Felicia här strax innan dig. Hon spelar inte riktigt på samma nivå då. Det är korpen hon huserar i borta i London. Men hon har ju flyttat till London sedan i november. Och hon beskrev det som att hon blev liksom... Hon får skaffa sig ett nytt liv här nu. Du har ju bott i London lite drygt ett år. Om vi ska komma till det sportsliga såklart. Men hur trivs du i stan och hur det är att komma till ett nytt land så där? Nej, men jag trivs jättebra. Det har varit superkul att komma hit redan från start, så kändes det väldigt rätt. Och nu bor ju vi i en stad utanför London, vilket jag tycker är ganska skönt att kunna välja om man vill ha den pulsen eller inte. Och framförallt närheten till träningsanläggningen och
de flesta i laget bor ju här, så det är liksom skönt med närheten på det sättet. Nej, men så jag trivs jättebra, och sen London är ju en fantastisk stad att bo i. Så att ha möjligheten att kunna åka in dit på lediga dagar eller på helger, så är ju verkligen, verkligen roligt. Kör du någon bil? Det är ju vänstertrafik. Ja, men det fick jag göra från dag ett. Ja, hur var det? För att jag kan, alltså, det är jag lite nyfiken på. Var det skitsvårt? Alltså det är ju verkligen, det är ju speciellt. Och man är ju definitivt inte van, men däremot så vänjer man ju sig väldigt, väldigt fort, mycket fortare än vad jag hade tänkt i alla fall. Så det, jag tror att man får vara lite... Det är lite lurigt i rondellerna. Det gäller att åka åt rätt håll i rondellerna. Exakt. Det är lite, ja, men det är också svårt att åka åt andra hållet. Ja, jo, det är sant. Ja, man kan ju testa så man ser det går. Om vi jämför Women's Super League med Damallsvenskan, hur stor skillnad är det? Hur mycket har Damallsvenskan tappat, tycker du, på den största ligan av dem alla? Tycker det är svårt att säga om Damallsvenskan har tappat eller om det är andra ligor som har haft en otrolig utveckling de senaste åren. Och verkligen tagit steg. Men det tycker jag ju att jag kände när jag kom till Arsenal, att det är en otroligt professionell klubb att få vara i. Och med de spelarna som vi har i truppen, att få möjligheten att träna med dem och spela med dem är ju definitivt ett steg upp ifrån Damallsvenskan. Och det skulle jag säga att ligan i sig är också. Så det har varit en utmaning att komma hit och få verkligen känna att det är en av de bästa ligorna som vi faktiskt har just nu. Ni förra säsongen då, en poäng efter Chelsea som vann ligatiteln. Hur surt var det? Med den minsta möjliga marginalen så var det ju såklart otroligt tråkigt. Men det levde liksom hela vägen in. Så det känns ju extra tungt då, och man börjar ju titta tillbaka på de matcherna som vi spelade innan där vi kanske hade något poängtapp, och det blev som man vet vad, hur lite det hade krävts så att det hade kunnat vara vi som stod där. Tungt. Ja. Men ni möter ju Chelsea nu på söndag, och senast så blev det ju torsk med 2-0. Ni måste vara revanschsugna. Vad ska ni göra nu annorlunda för att gå in och vinna på söndag mot Chelsea? Jag skulle säga utifrån när vi möter Chelsea så handlar det ju väldigt mycket om vem som har sin bästa dag. Det är väldigt små marginaler som skiljer oss åt, skulle jag säga. Och det är absolut att vi kommer tillbaka på söndag med revanschlust, och speciellt i och med att det är faktiskt en final och att vi har någonting speciellt att spela för, och det förväntas en stor publik. Så det finns mycket med den matchen som jag tror att vi alla ser fram emot och hoppas att kunna göra någonting bättre med den matchen än vad som blev senast. Fjärde plats i ligan bakom just Chelsea och City och United. Hur skulle du säga att ni ser på säsongen hittills? Är det en besvikelse? Alltså utifrån det perspektivet så tror jag att vi hade velat se oss själva högre upp i tabellen just nu än var vi är. Sen finns det andra saker som vi ändå är nöjda med Champions League och cupfinalen som vi nu ska spela, men utifrån ligan så är det klart att vi hade hoppats på mer. Men självklart så är vi medvetna om att också det finns många matcher och många poäng att spela om, så det är inte så att vi har gett upp redan nu, utan det finns mycket att spela om. På det individuella planet då, 4 mål på 12 matcher i ligan, sen har du ju gjort 8 mål totalt med alla kupper och internationellt spel inräknat då. Hur ser du på din egna säsong? Är du nöjd? Nej, jag skulle väl inte säga att det är siffror som jag är nöjd med. Det har varit superkul att få spela så mycket som jag har fått gjort och fått det förtroendet. Men jag känner väl kanske framför allt att det har varit en ineffektivitet som har gjort att jag inte har fler än 4 mål i ligan. Och det är såklart svårt att komma ifrån att det är en besvikelse när man ser det med de siffrorna.
Du är ju anfallare och du har ju alltid gjort väldigt mycket mål. Jag har haft ett snitt över 50% i typ alla klubbar du har varit i. Är det jobbigt att konsekvent mätas efter målen hela tiden? För en anfallare kan ju vara så nyttig i andra delar av planen. Alltså jobba hårt i det defensiva pressspelet eller länka samman med lagkamrater. Men i ditt fall så blir det ju väldigt mycket fokus på målen. Är det jobbigt att leva med, eller är det någonting du känner att du ändå liksom, du är van vid? För du har alltid haft det så. Nej, men det är ju speciellt. Det är ju en press som ligger på en själv att vara anfallare. Och jag tror att det, kanske sen jag kom hit, att man har känt av det på ett helt annat sätt. För att det är, Arsenal är en så pass stor klubb och det är så många som följer den. Så att de vill ju självklart att det ska gå bra. Men de har också en förväntan på just en anfallare. Att man ska vara den som gör poäng. Och ja, men så har det väl varit vissa mästerskap också, att man vill leva upp till att vara den som gör poäng, och man vill ju, har ju alltid en inställning till att göra mål. Men jag tror att det kan vara svårt ibland att faktiskt komma ihåg att man kan göra andra saker som är bra på planen, oavsett om det inte resulterar i mål. Precis som du säger, i försvarsspelet, att det finns mycket andra saker som man faktiskt kan göra som är bra. Men att man själv kan ha lite svårt att se de delarna i sitt egna spel när det inte resulterar i mål. När under din tid i Frankrike, då, det har ju jämnats ut nu med åren. Eftersom att ja, de fotbollen tar ju kliv för varje år som går egentligen. Men det var ju väldigt stort toppskikt och bottenskikt i ligan. Eller du får ju rätta mig om jag har fel, men många toppklubbar som är väldigt, väldigt bra. Jag menar, man har ju sett PSG som har varit väldigt dominanta och sen... Jag menar, mötte ni många lag som ni kanske bara asfalterar med 7-8-0. Skulle du säga nu, till exempel i England, att det är en mycket jämnare liga? Att alla lag, jag menar, att det blir en bättre konkurrenskraft på det sättet? Ja, nej men definitivt. Det var ju någonting som jag kände väldigt tidigt i Frankrike. Att topplagen är absolut riktigt, riktigt bra och har spelat Champions League i många, många år. Men det var också de matcherna där man kände att det är en otroligt stor skillnad. Och den skillnaden upplever jag inte här i England. Utan där kan vi i princip förlora eller tappa poäng mot vilket lag som helst. Och jag tror att det gör ju ligan väldigt, väldigt tuff på det sättet. Att det finns ingen match som är... Alltså att man bara spelar av den. Föredrar du det, eftersom att det är bara 12 lag i ligan, att det är så kontra att det kanske är 18-20 lag, men det är väldigt stor nivåskillnad? Ja, så det där. Ja, så det skulle jag nog säga. Så bra som ligan är nu, så skulle jag hellre vilja ha den, att vi utökar och att det blir fler matcher där lag kanske inte är helt etablerade för att vara i den ligan. Du har ju utgående kontrakt nästa sommar, är det väl, som ditt kontrakt med Arsenal går ut. Och damfotbollen, den växer ju nu. Det är ju inte bara den engelska ligan som tar kliv. Vi ser ju den spanska ligan med jättarna där borta i form av Barcelona, Real Madrid och Italien också på frammarsch. Skulle du vilja testa ett nytt äventyr, alltså ett annat land? Du har varit i Frankrike redan. Eller är det liksom i England man vill vara, känner du, för att det är den bästa ligan? Ja, men jag var ganska inställd på, eller väldigt inställd på, att det var England som gällde när jag skulle ta beslutet redan nu innan jag kom till Arsenal, och känner fortfarande att det är den mest attraktiva ligan och en liga som jag känner att jag trivs väldigt bra i. Men jag tror att det gör mycket också att jag trivs så pass bra i Arsenal som jag gör och känner att jag trivs med livet här och trivs med allting runt omkring, så att just nu känner jag absolut inte något behov av att testa en ny liga, utan det känns superbra att vara här och sen är det väldigt långt fram. Så jag vet ju inte vad som kommer hinna hända fram tills dess, men där jag är just nu trivs jag väldigt bra och det är väldigt kul. Innan kontraktet går ut då, så är det ju också ett fotbolls-VM då, i sommar, med den otroligt häftiga spelplatsen Nya Zeeland och Australien. Hur mycket har du det i tankarna nu? Det är ju precis, vi är ju mars liksom, så det är ju några månader kvar. Men jag antar att ni har ju precis haft en landslagssamling. Jag antar att du börjar blicka ditåt redan nu.
Ja, absolut, men så är det ju. Även om vi är stora delar i våra klubblag så finns ju landslaget alltid med en på något sätt. Och speciellt när det väntar ett mästerskap att man vill ju vara med på varje landslagssamling och försöka och komma i så bra form till ett mästerskap som möjligt. Så att på ett sätt så finns det ju med en hela tiden, även om man är i stor del av sina klubblag. Det har ju varit nära, känns det som, ganska många mästerskap att Sverige ska nå hela vägen. Vad talar för att ni gör det i sommar, känner du? Jag skulle vilja säga erfarenheterna från de gångerna vi inte har nått hela vägen. Jag tror att EM förra året var en jättestor lärdom för oss för vad som krävs för att vi faktiskt ska kunna gå hela vägen. Allt ifrån uppladdningen innan mästerskapet till saker vi gör under mästerskapet. Sådana erfarenheter som vi fått med oss när vi inte har lyckats så bra. Och sen så kommer det handla om de matcherna vi har kvar fram tills vi möts upp för lägret. Att de kommer vara otroligt viktigt att kunna bygga upp en bra känsla i laget och få med oss bra resultat i bästa fall. Det är också mycket som ska stämma när man ska gå långt i ett mästerskap. Men kan man få ihop alla de delarna och ta med sig saker från när det inte har gått lika bra så tror jag att vi har mycket och så tror jag att vi har bra chanser att kunna göra mästerskapet till någonting väldigt bra. Ja, Det är kul att ett svenskt lag vi har, alltså i fotboll, är så otroligt roligt och presterande. För det är ju faktiskt roligare att följa damerna i landslaget. Ja, för Alltså där finns ju den här, finns, där finns ju drömmen om att faktiskt gå hela vägen. Det gör det ju inte riktigt på här sidan. Nej, det är en helt annan känsla tycker jag att titta på er. Så att man ser fram emot julen nu när det drar igång. Ja, det blir jäkligt kul. Vi här i Fotbollsmorgon kommer ju att följa er och det blir ju. Ja, man får ju sätta klockan extra tidigt. Vi går ju upp väldigt tidigt här, Ja. men det kommer bli en del nattmatcher. Men det får det ju vara värt. Man får sitta här lite trött. Ja. Ja, men du, vad bra Stina. Jättekul att ha dig med här i Fotbollsmorgon. Tack för Och att jag fick vara med. ja, stort lycka till nu med avslutningen av säsongen och framför allt då fotbolls-VM här i sommar. Så får vi väl stämma av med dig när det närmar sig och få en liten lägesrapport. Ja, stort tack. Ja, ha det så bra. Tack, ha det bra. Hej, hej. Detsamma. Alltså jag är så glad att hon är här för 90% av vår liksom konversation består ju av att snälla var med i Fotbollsmorgon, kom ja, hit. Hon var svårövertalande. Ja, precis, men nu så. Ja, det här borde det är du härligt. Ställa upp oftare. Ja, för blir du rutin av Stina här. Nej, men vissa spelare kanske inte trivs i den här typen av forum att prata med Nej, media då. Precis. Men Stina är ju väldigt vältalig och kul att höra om livet borta i London. Du var där och hälsade på. Men fick du träffa henne vid sidan av eller var det bara på Nej, jag något gjorde aldrig det. Vi sa det att hallå, vi måste ju ses. Men Ja. så jag gick i skolan och hon tränar och hej och hå. Men jag Ja. fick ju se Ja, du match. fick vara på plats. Ja, det var underbart. Ja, Det är det verkligen. viktigaste av allt. Exakt. Bra hörni, nu har vi hållit på länge här. Jossan, vill du ha lite tårta sen eller? Jag tål inte det där för det är Nej. massipan i. Ja. Det är mandel och så va. Ja, Men okay. alltså det Då till gillar du varken semlor Jag har aldrig eller... ätit en semla i hela Nej, mitt det är liv. så. Aldrig Det är ens på grund av en massipanen Ja, precis. Men då. jag har inte försökt heller ta en semla med typ äppelmos eller något för det tilltalar mig inte. Alltså alltså fy. Nej. Och det där tycker jag inte, jag vet inte, jag har testat någon Ibland utan mandel. Får man ju tycker jag är äckligt. frågan när man säger att man gillar semlor, äter du med marsipan? Alltså det är så här, ja, går det att äta på annat Men, sätt? Ja. Men Men är vissa det gillar ju inte marsipan och då mandelmos? kör man utan. Men Men det är en viktig del av det. Du kan ta kanelbulle och grädde. Alltså varför en semmelbullen då? Ja, kardemumma, ja, men vänta lite nu, vad då? Är det marsipan? Är det samma sak som mandelmassa? Marsipanen är väl den där hårda grejen på det gröna? Nej, men du Nej. Har det även här. Ja, det är mandelmassa alltså, som man ja. Ja. Så marsipan är mandelmassa. Ja, är det samma sak? Samma den där kan du inte äta. Ja. En nöt. Vad äter du för tårta när du fyller år som inte då är? Då går jag på kladdkakan i så fall. Ja, det är gott. Ja. Gott. Med grädde. Nej, grädde är, jag gillar grädde går bort också. Ja. Ja. Men jag trodde det var bara marsipan. Nej, men jag är inte en sån där glupsk på det sättet. Jag föredrar typ skärkostar, ja, bort med det här söta. Chokladkaka med skärkost. Ledsen jag blir. Ja, exakt. Ja, sticka ihop något. Vad bra hörni. 2 timmar har gått. Vad trevligt vi haft det. Ja, mycket. Ja, många gäster och god tårta. Och
förhoppningsvis har ni varit nöjda där hemma också. Vi är tillbaka imorgon 7.00. Då sitter Axel i den här stolen. Och Robin är väl tillbaka? Ja, Robin ska här. Och Fabian Ahlstrand som fick lite ledigt idag. Sen kan man, om man vill ha mer av oss då, givetvis kolla där borta på Dobb TV. Där Jörgen slog ett slag för Quizaleta, vårt frågesportsprogram. Som är väldigt roligt att följa. Där finns ju gamla säsonger. Nu avslutade vi visserligen hur finalen gick. Men det, är ändå, det spelar inte så stor roll hur resultatet går. Utan det är kul att bara... Man kan ju tävla från tidlöst ändå. Ja, lite så är det. Och sen finns det en massa andra program att ta del av där borta också. Och med det sagt då, tack för idag och god morgon på er, så ses vi imorgon. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris.